Hejsan, varmt välkommen till TV-vision Sverige. Mitt namn är Tobias Almil och jag har glädjen att få leda denna kvällen. Det kommer vara en fullspäckad kväll. Hämta dig nära och kära, dela detta på Facebook. Och framförallt tror vi att Jesus kommer möta människor idag och att Jesus kommer möta dig där du är. Du vet, han är inte långt borta utan han är precis där du är. Och hans hjärta är för dig. Det är liksom inte bara för alla andra utan det är också för dig. Han ser din situation, han vet vem du är, han vet vad du heter. Men jag kan säga så här, det kommer vara en fantastisk kväll. Vi har underbara gäster, vi har ett gäng här från Hovslätt som kommer vara de första som jag kommer intervjua. Och de har varit med mig på mission i Sverige kan man säga och de ska få berätta lite om detta och vad de gör. Sen har vi Ingmar Helmner. Vi kommer tala om vad Gud gör i Sverige, fokus på evangeliet och vad han kan göra. Sen är det så här med att vi har också en gäst som är från Ukraina, en mycket speciell gäst som vi fick nåden när vi var nere vid gränsen till Ukraina med hjälpsändning. Fick vi glädjen och nåden att ta henne till Sverige. Hon har varit med oss på fältet här i Sverige också och hon ska få berätta ett riktigt gripande från sitt hjärta vad Gud betyder i hennes liv, hur det var att fly och hela resan. Så att, hoppas du är laddad och sitter laddad för vad Gud har. Och innan vi gör något annat så skulle jag bara vilja dela ett Guds ord med dig. Och börja denna kvällen. Och det ska jag börja från Efeserbrevet 3:20. Då står det så här. Han som förmår gör långt mycket mer än allt vi ber om eller tänker genom den kraft som verkar i oss. Alltså han, Gud, han förmår gör långt mycket mer än vi kan tänka och be om. Och då kan vi ha ett fokus på ikväll. Att det inte är vad du och jag förmår. Utan det är vad han förmår. Du kanske sitter i en jobbig situation. Du kanske har olika saker som du behöver hjälp med. Och då kan man, ibland kan man ringa en vän om man har en fråga eller man behöver hjälp med någonting. Men tänk att du och jag får komma till Gud idag. Att vi får rikta oss till honom. Och idag så vill vi också ge dig möjligheten att skicka bönämnen. Så ska vi ta sista tiden att be tillsammans. Vi vill be för dig. Så det är fantastiskt. Så att jag hoppas att ni är lika laddade som jag är. Och sen är det så här att den här kvällen, måste bara berätta lite från mitt hjärta också, för TV-vision Sverige. Det här är en fantastisk kanal som betyder väldigt mycket för många människor. Och denna kvällen så kommer du ha möjligheten att ge till detta arbetet. Och om jag talar från mitt perspektiv så... När jag har kommit i kontakt med den här kanalen så har jag alltid upplevt och känt att de har ett hjärta för att nå ut med budskapet om Jesus till andra människor. Och en öppenhet, det är liksom en frihet, det är en många olika, både förkunnare och från olika församlingar, det är liksom inget konkurrerande. Så jag vill slå ett slag för TV-vision Sverige och vara med och ge till TV-vision Sverige. När man ger någonting så vill man ge till något bra. Och jag tycker att detta är en fantastisk kanal. Och den behövs i Sverige. Så var med och stöd kanalen. Ni kommer få se en litet klipp nu som heter Nehemjas mur. Och det handlar om att bygga en mur omkring denna kanalen. Så att den ska få fortsätta och den ska få verka. För den kommer ha betydelse. Så att ta fram och stöd och kom ihåg att det är glada givare. Känn inget tvång, men känner du att vi är så var med. Så tar vi ett litet klipp här. Välkomna tillbaka. Nu sitter jag här med två gäster som jag har kommit i kontakt med ganska nyligen. När vi var uppe och gjorde en evangelistisk satsning i Strömsund. Och vi teamade ihop och jobbade ihop och dela Guds ord och med olika gåvor liksom, som Kristi kropp betjänar församlingen där uppe och människorna utanför församlingen.
Så nu sitter jag med två spännande gäster och nu ska vi se lite här vilka det är. Så nu får vi presentera er om vi börjar här. Vem är du? Jag heter Fredrik. Tack för att vi kom hit först. Storsjö efternamn. Ja. Bor i Hovslätt utanför Jönköping. Med i Pingstkyrkan där och har väl varit med där i 25 år ungefär. Så relativt gammal i det gamet. Ja. Härligt, härligt. Mm. Och här har vi... Sofie Garpamman heter jag och bor också i Hovslätt. Jag är med i Pingstkyrkan där. Och just nu så jobbar jag där också som barn- och familjeledare på ett vikariat. Mm. Så jätteroligt. Ja, härligt, härligt. Ja, men vi hade det ju, det var ju helt fantastiskt uppe. Man blev ju, det var så kul att få jobba ihop. Mm. Och när man ser de olika gåvorna som ni har och det fantastiska arbete som ni gör. Och när man får koppla det med det vi hade, man verkligen känner att Kristi kropp när vi får fungera tillsammans, hur bra det är liksom ändå. Mm. Alla är till Herren, men det är fantastiskt när man ser hur byggstenarna kommer samman. Och jag vill ju veta lite, jag tror folk får veta lite, vad gör ni och vad är bakgrunden till att ni hänger med Tool Mission upp och gör det ni gör i vanliga fall också utanför kyrkan och så. Kan ni berätta lite? Berätta Fredrik, vad händer? Ja, alltså i vanliga fall så jobbar jag som polis. Så det är ju något helt annat. Det är något helt annat. Ja. Sen har jag varit med som söndagsskolledare i många år. Så jag började nog egentligen som söndagsskolledare när jag var 15 år. Så att det har hållit i lite. Sen har vi jobbat tillsammans under pandemin. Så klev jag in och jobbade lite som pastor, 20%. Tillsammans med Sofie som precis började då. Och vi har även en ungdomsledare, Jakob, som så vi var tre stycken tillsammans. Så där och då så startade någonting lite med, mer med just kring söndagsskola. Det gick inte att bedriva på vanligt sätt. Riktigt. Nej, vi kände väl lite när, eftersom vi alla var nya när pandemin slog till på riktigt, så var vi alla, men liksom, vad händer nu? Vad ska vi göra? Liksom, och vi kände väl starkt att vi ville ju inte bara lägga ner, utan vi ville ju fortsätta. Så då startade det söndagsskola online då, som vi kallade det, där en församling i Hovslätt också var med, en annan församling. Och där vi hade då söndagsskola online helt enkelt och sände via YouTube. Mm. Hur var det då? Var det en väldig omställning eller från gå från liksom så här till till som vi sitter här med kamera? Ja, men det var ju en jätteomställning från att liksom träffa människor och bedriva söndagsskola tillsammans. Så helt plötsligt var det vi tre och vi skulle skriva draman och vi skulle filma. Liksom, vi hade ju aldrig filmat eller gjort något sånt förut, så det var ju en jätteomställning. Mm. Men väldigt, väldigt roligt. Och detta nådde ju ut till väldigt många, inte bara de i våran församling, utan det var ju andra församlingar som fick del utav detta och som fick bli välsignade. Mm. Känner ni att det gick ut till fler än vad man kunde tro? Just det här, man tänker pandemin, men nu går det ner för och det blir jobbigt. Mm. Men när man ändå gör, man tar det som finns och gör något av det, känner, hur blev spridningen på det? Nej, men vi fick väl höra, dels ibland så kom det mejl. Det var från mitten av Sverige, södra Sverige. Vi fick bara sen som i den här veckan egentligen ett sånt besked att någon hade sett liksom oss på tv och liksom tyckte att det varit roligt, att man hade haft något att göra på under tiden när allt var nedstängt. Jag tänker vi kommer från en plats där det är väldigt välsignat mycket barn. En normal söndag så kanske det kan vara 50-60 barn. Vi är ungefär 200 i vår kyrka och ungefär 100 kanske under 18 år. Så att få göra någonting för barnen när det blir nedstängt, det var liksom nästan ett, det kändes som ett måste sådär. Så i början så kämpade vi lite och vi skulle göra. Vi kom fram till någonting som funkade bra och det blev 6 månader ungefär som vi sände söndagsskola varje söndag. Det trodde man inte var möjligt innan kanske, men det blev så. Det samverkar verkligen till det bästa. Mm. Det var spännande, hörrni. Mm. Är det något som det här med barn och det, har det legat på er hjärta liksom, på ett speciellt sätt? Eller något som ni känner att Gud har lagt på era liv? Eller hur kom detta in?
Men jag är lärare från början. Sen har jag alltid känt att Gud har manat mig. Jag har aldrig sagt det till någon att jag vill jobba i församling med barn. Och sen när jag fick den här liksom, ja, möjligheten då, så var det ju bara yes, de såg att jag kunde liksom vara med. Och Gud liksom satte oss där, och oss tre. Och så blev det här. Det var, väldigt, väldigt roligt. Och sen efter detta sen så har vi tagit det här online-konceptet vidare och gjort lite förändringar i söndagsskolan. Så vi har, det är många barn. Vi har haft en stor söndagsskola. Det har vi haft tidigare också, innan pandemin. Men vi har också en tid som många andra, liksom att ledare kämpade lite så där med att det är mycket, det är förbereda draman. Det var inte alltid jättelätt att få ledare till att kliva in i det heller. Några slutar av olika anledningar. Så vi var nog en tid innan pandemin där det var inte jätteledartätt i söndagsskolan. Så någon typ av förändring behövde ske. Och där under våren 2021 när det blir så, och det börjar ska bli lite mer normalt, då funderar vi en hel del, liksom, hur ska vi göra nu efter detta? Och vi hade bara sett liksom, att det här digitala, det fanns mycket positivt i det, och det, där tog vi med oss en del in i söndagsskolan sen, i den vanliga. Så vi har ju som sagt spelat in bibeldraman då till varje söndag, och detta har vi faktiskt tagit med in i den vanliga söndagsskolan. Så varje söndag så får barnen se ett inspelat bibeldrama med bakgrunder så att man liksom kan leva sig in i liksom Bibelns berättelser. Och men det har ju funkat väldigt väl, så vi har följt ett koncept så ska försöka göra draman till ungefär 3 år. Så att man kan ha det liksom. Så det har vi märkt att det har varit en lättnad för söndagsskoleledare, att man behöver inte tänka på det så mycket innan, utan det har varit lätt och helt plötsligt att ha söndagsskola trots ett ganska bra koncept. Det är fantastiskt. Det är så bra, så det måste ju fler få del av. Liksom så. Jo, men det är lite så har vi känt också. Att, inte för att liksom, vi ska upphöja oss själva på något sätt, men det vi har gjort har varit bra. Det har varit omtyckt. Och vi har nog tänkt liksom, att det här kan också på något sätt vara till nytta för andra församlingar, och kanske framförallt lite mindre församlingar som kämpar kanske lite med detta med att ledare saknas och så, att få lite draghjälp i det. Så där har vi nog kommit fram, så vi har fått lite hjälp nu på traven, så det kan bli så att vi inom Pingst FFS så finns det något som heter Wikipingst, som är någon plattform där man kan lägga upp diverse saker, och där kommer vi då eventuellt kunna lägga upp de här dramarna, och sen så kan den församling som vill tanka ner. Och förhoppningsvis att andra också börjar att ladda upp andra draman, så att vi också kan ta del av. Men vi tror att det kan användas väldigt bra på andra ställen. Så ert hjärta, om jag förstått det lite, det är ju verkligen att kunna hjälpa andra som kämpar lite i församlingen och kanske inte har riktigt den tiden, orken, alla har inte det. Där snappar ju upp rätt, va? Verkligen. Och det har vi ju fått vara med nu och prata med några mindre församlingar, och där de är väldigt tacksamma att få den här hjälpen, för att det gör mycket att ha ett drama och sen kunna prata lite runt omkring och sådär. Sen har vi ju haft andra grejer, vi har ju byggt en ny söndagsskoscen till exempel, och sådana så här små grejer som ändå gör stor skillnad. Och det där att människor kan vara med på olika sätt. Ja. En del kan bygga scenen. En del kan vara med och spela in drama. Det har ju varit många som varit med och spelat in drama till exempel. Det har inte varit bara vi tre. Vi körde liksom på under pandemin rätt mycket. Men sen är det ju jättemånga andra, både unga och äldre så, som varit med och hjälpt till. Så att det är en väldigt, väldigt stor samling olika människor. Och det är kul också. Vi får göra det tillsammans. Fantastiskt. Jag vet att vi har någon bild. Ni kan förklara om vi får upp en bild här som är eran. Där har vi en bild. Ja. Kan ni, vad ser vi för något? Ja, där har vi Frasse. Frasse. Han är stjärnan i gänget, eller? Ja, men han och ett par dockor till med varje söndag och hälsar barnen välkomna. Och sen så är den här scenen då med lite snurrhjul som vi har, och sen tävlingsmoment har vi också. Då är de här rören som ni ser i mitten där som visar vem som leder då söndag till söndag. Så den här söndagsskolan vill jag ju gå till. Får man joina er? Sitta där som en... Man får. Man får. Man får hänga på. Välkommen. Det är ju hur bra som helst. Vad kul, hörni. Och sen har vi en liten en film som... Vad säger, innan vi spelar den här filmen, vad kommer vi se?
Detta är ett smakprov på då hur de här bibeldramarna kan se ut. Så vi har plockat ihop några stycken. Och så, ja, men man kan få se eller känna lite hur det kan vara, de här bibeldramarna. Och detta kan, det finns, kommer finnas eller finns det tillgängligt för andra? Det kommer finnas tillgängligt. Det kommer finnas tillgängligt. Ja. Mm. Så om man känner att detta är någonting, vad gör man i dagsläget om man väntar på att det ska komma upp ut på den här... Det kan man göra, eller så kan man söka upp Hovslätt Pingst hemsida och så ta reda på Sofies. Det är Sofies. En smidig grej. Ja. Det är inte så. Men då gör vi så att då tittar vi på det här, den här filmklippen, så får vi se hur det ser ut. Ja, det är snyggt. Det måste jag säga. Det är bra gjort. Ja. Ja. Jag måste säga, det är mycket av hjärnan i detta, det är Sofie, i detta med draman. Ja. Jag är nog mer den där som, ja, men jag hejar på lite. Ja, det är många. Och kommer på med lite idéer ibland. Ja, jag tycker ni är ett grymt team och ni har ju förmåga med att få med andra människor också. Mm. Jag menar, jag får nästan dra lite bakgrund här. Vi har ju inte känt varandra så länge, kan man inte säga. Men vi har kopplat väldigt, väldigt bra. Och vi kopplar ju när vi känner Gud tillsammans. Mm. Och om jag bara talar lite till folket som lyssnar nu. Så för kanske lite mer än ett år sedan så var vi uppåt landet, långt uppåt landet från våran väg sett. Och vi kopplade det med en pingstförsamling i Strömsund och det var bibelutdelning, så vi var med där från Tor Mission, delade ut biblar. Och sen var det så att den här församlingen hade en god längtan efter mer, men de kämpade. Det är tufft där nere. Det var ungefär 20 medlemmar och det bor ungefär 5000 personer. Och det fanns en vilja, en glädje, men de brottas lite med, ska man behålla kyrkbyggnaden eller ska man inte det? Man var i ett stadium, det är tufft, det är svårt uppe. Och vi fick glädjen att koppla med dem. Och vi har varit där och gjort olika satsningar. Jag känner att detta har blivit en del i vårt missionsarbete i Sverige. Så det känns jättekul och vi har gjort det nu. Och det har hänt någonting där ute. För kyrkan ska vara kvar, byggnaden. Kyrkan ska vara kvar ändå, liksom folket där, med själva byggnaden. Och nu har vi börjat ett projekt som heter Projekt Skörd. Och det handlar om att sträcka oss ut. Och där kommer ju ni in den här gången. Mm. För där var vi tillsammans och gjorde detta tillsammans med er. Och allt detta fina vi har sett nu som ni engagerar för barn. Det gjorde ni både i kyrkan också. Mm. Men ni satte upp detta i ett bostadsområde. Där kan jag säga dig... De hade inte gått på en söndagsskola annars. Och mitt hjärta och jag bara var så glad när jag var där. Och det slängdes upp partytält och det var det ena och det andra. Och sådana leenden på dessa barn. Mm. Så att här har vi någonting vi ska prata om alldeles strax. Se klockan gå lite nu så att vi ska ta en det blir en cliffhanger här nu. Ska ni få hänga med upp till Strömsund, vad som hände där, vi har lite bilder och så ska vi få prata med er hur ni upplevde det att ta söndagsskolan utanför kyrkans väggar och också till en plats där det inte är kristna människor faktiskt, om det inte var så många av där. Så att häng kvar, nu tar vi en lovsång och så ska ni få höra detta spännande sen. Välkomna tillbaka. Här sitter jag med Fredrik och Sofie. Och vi har spännande samtal om vad Gud har lagt på era hjärtan. Sen vill jag säga till dig som är där hemma. Har något bönämne, skicka in det. Skriv vad det är vi kan be för. För i slutet så vill vi ta tid och be för dig. Så att glöm inte det. Du, mina vänner. Nya vänner. Tre veckor är det nu, va? Vi var uppe i Strömsund.
Och vi har ju inte känt varandra innan så. Men jag vill börja fråga lite. Fredrik, varför följde ni med? Eller hur kom det sig att ni hängde med? Det är några mil att åka. Jag vet inte hur lång tid tog det för er att åka upp. Det tog ju ganska lång tid att åka upp. Vi startade en torsdag eftermiddag och tog oss till Sundsvall. Vi bodde hos min svåger, svägerska. Och sen vidare där till Strömsund. Och det var ju sämre väder i princip hela vägen. Så det tog ju nog en, säkert totalt sett 11 timmar till Strömsund. Ja, men det är ju en stund att sitta i bilen. Och då är ju min fråga. Någonting måste ju driva dig till att göra såna här grejer. För jag menar, du kan ju sitta hemma en helg och chilla, som man säger, om man är lite yngre. Ha det lugnt och gott. Mm. Men jag vill prata lite. Vad är det som är motorn på detta? Varför följer ni med upp? I grund och botten så tror jag att Gud ledde saker och ting på olika sätt. Eller det är jag ganska övertygad om. Jag vet att den 23, jag vet så exakt, jag har sparat fotos där. Men 23 oktober så läste jag en annons i Dagen, tidningen Dagen. Det stod talas om församlingar så som håller på att dö ut uppe i Norrland. Det var ett ganska stort reportage kring det. Och där, nu är jag lite sån som personligt att jag funderar på saker och så går jag igång. Och så är jag ganska färdig med en tanke relativt snabbt. Så på kvällen där så hade det någonstans byggts igång någonting. Jag fick ett hjärta för Norrland på något sätt den dagen eller den kvällen. Skrev ihop ett mejl till Sofie och Jakob och skrev där ungefär: ska vi åka upp till Norrland i sommar en vecka? Åka och ha barnmöte, hoppborgar och grejer en hel vecka på 5 olika platser. Ja. Men du hade ingen kontakt med någon då, utan du bara skrev det här och skickade detta som en hjärtegrej som kom från? Eller? Ja, men det var efter, jag hade läst detta. Ja. Jag skrev, jag såg också då att jag började googla lite på att hitta församlingar uppe och hitta bland annat Strömsund. Ja. Se där en annons med så Day of Power, tror jag. Ja, det är så konferensen heter som vi kör, Day of Power, så kör vi evangelisation också. Precis. Och så kände jag igen lite ansikten, bland annat Magnus då, Nord, som jag kände lite sedan gammalt. Och okej, de är där uppe också. Så jag ringde upp Magnus samma dag. Och Magnus berättade bara att ni precis har varit där uppe. När ni sitter på väg hem så sitter ni och pratar om att tänk om fler på något sätt kunde vara med i detta. Jag ringer och berättar för Magnus att vad jag hade tänkt på, att vi skulle kunna åka upp och stötta och hjälpa. Och anledningen till det i grund och botten tänker jag att vi också att, jag var inne på det innan, att vi är väldigt, väldigt välsignade i Hovslätt med mycket barn, mycket ledare. Ja, men tänk om vi kunde få med och hjälpa till på andra platser. Och så dyker liksom detta upp. Men för att det är lite spännande tycker jag, för jag känner igen lite när Gud droppar någonting i hjärtat, man får ett hjärta. Det står att en helig ande kommer över när så får kraft att bli mina vittnen. Mm. Man tänker ju ofta på kraft, vet, allt helande, mirakler, och det är det ju. Mm. Det är verkligen det. Men det är också en kraft, om man säger, sitta mycket tid i bil, att det är också en kraft att bli vittnen när du blir drabbad av Gud i ens hjärta. Mm. För att om jag förstår, det hände någonting i dig när du liksom läste om församlingarna. Kan du beskriva den känslan, eller var det liksom bara en nöd, eller vad hände? Ja, men det kanske är nöd, skulle man kunna på ett sätt säga. Men också någonstans att jag fattade att vi kan faktiskt betyda någonting. Det är inte så att, liksom att det inte blir betydelselöst, men vi kan få betyda någonting om vi åker upp och hjälper till. Så det var nog lite både och där, en nöd, men också att det vi har kan vi faktiskt ge med oss till andra. Och det där är ju spännande, för det är egentligen inte så långt. Jag tror att många vill tjäna Gud med det man har, och man är duktig på saker. Ni är duktiga på detta. Men det här att ta det här klivet, att drabbas, men sen också åka. Mm. Alltså, det Gud behöver ju med. Skörden är stor, men arbetarna är få. Mm. Det finns en stor, dyrbar skörd där ute. Mm. Så att Guds hjärta, han bara blåser ju på när det händer någonting. Och jag kände att det bara kliffar ihop allting så väldigt bra. Sofie, jag vet inte, du liksom, vad är din känsla
för detta och ta söndagsskolan till denna plats. För att hur man än vänder på det så är det en plats som inte har någon förmåga själv att arrangera i dagsläget. Snart så har de det. Mm. Men tror vi Gud om. Men i dagsläget, hur kändes det för dig? Nej, men när Fredrik droppade detta först, Fredrik är ju som han är, han har många goda idéer. Men det var så, okej, då kör vi, ja, Lollandström som det är ju. Ja. Men sen sakta men säkert så märkte man att men det här, Fredrik menade verkligen allvar med det här. Och det hade drabbat honom på riktigt och det märkte man. Sen tog det ett tag för oss andra att också få det hjärtat eller sådär. Men jag har varit ute och missionerat mycket förr, innan jag fick barn och familj och så vidare. Så det här med missionshjärtat liksom drog igång där också. Och bara att få ta med, för barn är ju det jag, alltså jag älskar barn och jag vill få Jesus till barnen liksom. Och att då få åka upp och göra detta var ju fantastiskt, faktiskt. Jag bara tänker på en sån där, med detaljer i det liksom att Gud är med i det. Den resan kostar naturligtvis pengar. Det kostar buss, eller att hyra en buss. Det kostar att köra en buss. Det kostar att göra sakerna där uppe. Vi skulle ta med oss lite roliga grejer. Vi skulle köpa något tält, de här partytälten som vi kan se på bilderna sen. Allt det där kostade. Och vi tog ett beslut hemma i kyrkan att vi gör en insamling på en söndag. Det samlades in ungefär 13 000 kronor. Och det var i princip det som vår resa kostade tillsammans med den här inköpen. Jag tänker det är också en Guds omsorg om att han är med. Ja, men verkligen. Och hela, för deras situation där uppe. Vi har varit där, vi har jobbat. Och som du sa, när jag och Magnus åkte hem där vi pratade om att vi skulle behöva fler. Och tittar man liksom när brevlådemissionen har varit där och delat ut bilder så har de ju känt liksom så här, att men det ska vara evangelistiska evangelieteam som sprider. Och så behöver det vara för barn. Och sen så skulle det vara så man har några bygge. Och nu har vi faktiskt allt det på det sättet. Vi liksom evangeliserar. Och ni bygger upp för barn och gjorde det här vid. Och nu är det även byggplaner i den här kyrkan på gång att hjälpa dem att rusta upp. För att det är klart att världens bästa budskap om Jesus, då ska ju inte kyrkor läggas ner, det ska ju byggas. Ja, så är det ju. Och jag skulle vilja att vi bara tar vi hoppar till när vi var i det här området. Det är i Strömsund så är det ett större bostadsområde med många nysvenskar och de har ju inte, ja, jag vet inte, vi kan ta en bild så vi bara får en liten känsla över vart där. Om vi tar en bild, här har vi en bild, vad ser vi för något? Ja, men det är en hoppborg som vi fick med oss, en utav, vi hade två stycken med oss, man kastar diverse saker eller bollar i för att få poäng. Den blev ju uppskattad här ute. Man kan säga att den här dagen så, när vi kom eller var i på det här området, så var vi ganska i stort behov av att det var hyggligt bra väder. Om det skulle blåsa så kunde vi inte ställa upp en scen, vi kunde inte ställa upp något tält, vi kunde inte ha den här hoppborgen. Ganska mycket innan resan och på vägen upp så blåser det snöar, snöstorm. Men när vi kommer fram till bostadsområdet och kliver in där så ja, det var fantastiskt. Kom solen. Solen bara kom och det blå himmel. Ja. Och barnen, man ser de här, ni hade med några såna här dräkter med man klädde på. Det var hyfsat populärt kan jag säga det. Det var svårt att få tillbaka de här med sig hem nästan. Ja, men det var fantastiskt roligt. Ja. Mm. Och här ser man ju då när vi har vårt barnmöte. Och Frasse är där och med Karin och Jakob och våran maskott Happy. Mm. Så att, ja, det var jätteroligt och barnen är med liksom och sjunger och gör rörelser. Och, ja, det var fint. Hur var det att göra detta då? Man tänker, hur var deras respons, barnen som du talar om? Vi talar om barnen då, som ni fokuserar på. Hur var deras respons? Men det man ser är ju leenden. Och de var ju glada hela tiden där. När vi åker därifrån, jag tänker då är ju kvittot någonstans, liksom, var det bra eller dåligt. Men när de står och tittar på oss och tittar i ögonen och säger, liksom, när kommer ni nästa gång? Då är det nästan lite svårt att hålla tårarna borta så för att ja,
Då griper Guds hjärta. Ja, liksom. Lite så. Ja. Och jag menar, jag tänker hur mycket Gud älskar varje människa. Så att det är fantastiskt att få sträckas ut. Nej, men det var underbart. Och vi har en, för att få lite mer känsla så har vi ett litet, även Fredrik, vi har när du och jag är uppe. Ja, vi tar lite videoklipp med så får vi lite känsla för platsen. Se om vi får fram ett videoklipp. Annars så fortsätter vi prata lite bara så får vi se. Kommer upp, så kommer upp. Det blåser upp någon hoppborg. Vi har satt upp parttält på 9x6 meter där vi byggt en scen. Och om cirka en kvart så drar barnet igång. Ja, det är fantastiskt. Det blir drama med familjen. Det blir drama och Jesus kommer spridas. Och, nej, ni måste bara se. Kolla här. Kolla, kolla. Någon typ av... man kastar och det är partytält och det är det ena efter det andra. Så det är härligt. Så, och solen har kommit. Solen har kommit. Så välsignade. Hej då. Hej. Nej, men man blir ju sugen på att åka tillbaka när man ser den här videon. Ja. Visst var det en glädje i hjärtat? Ja. Och jag vet, Sofie, ditt hjärta lite för den här platsen också. Kan du berätta lite? För jag vet att du pratade lite och hade lite kopplingar på något sätt. Det är så roligt, eller hur Gud jobbar. Liksom. När vi kom upp dit så är det en kvinna som du pratar med som vill prata med mig. Och då berättade hon ju att min morfar har varit pastor i den här kyrkan i Strömsund. Jag visste ju inte om det. Mm. Min mamma sa ju till mig precis innan vi skulle ha att hon har fötts där. Liksom. Men jag visste inte att han hade varit pastor i den här församlingen. Så jag fick ta kort med henne liksom, och skicka hälsningen till mamma för hon kommer ihåg henne och sådär. Och det är också, då känner man bara, men hjälp, nu får jag vara här där han en gång var och var pastor. Och den här församlingen höll på liksom att sälja den här lokalen. Och nu får vi komma hit och välsigna dem. Ja, men det är häftigt hur Gud bara tänder en eld. På många sätt liksom. Det är fantastiskt. Jag bara säga från mitt perspektiv, men vi har ju varit där uppe och evangeliserat. Och haft fantastiska kvällar och mött de här grabbarna. Vi har spelat basket och man har fått be med någon och pratat med Jesus om någon och delat ut biblar och gjort det området och så. Och nu när ni kom upp och det blev ju ännu mer lättare att evangelisera. För att föräldrarna kom, med barnen kom och barnen var där och hörde om Jesus på barnmöten och barnmötet ni hade och var glada och föräldrarna de kunde inte bara springa iväg utan sitt barn, de var tvungna att stanna där. Så jag fick så bra samtal och jag kände verkligen att hur det synkades på ett väldigt bra sätt och jag tror att det är fint när Kristi kropp kan jobba tillsammans, att man inte bara tänker, nej men nu är det en evangelist som evangeliserar och så har vi någon barnverksamhet där och så har vi något, utan man kan få tänka, jag menar, tillsammans med alla de hela så får längden, bredden, höjden, djupet. Mm. Vilken styrka det är att kunna stå tillsammans, för det var oslagbart lätt att prata om Jesus och goda samtal och fick be med många och Gud grep in och få bort smärtor och verkligen visade vem han var på ett fantastiskt sätt. Ja, men vi sa det också efteråt att vi kommer upp och för att välsigna dem. Men en sån här resa, att få vara ute i mission, välsignar ju oss lika mycket, om inte ännu mer. Att just få, inte bara ta emot vad Gud har att ge, utan också att ge ut, att få det liksom, kretsloppet. Det är ju så viktigt för min egen tro och min egen relation till Gud. Så att det var ju... Ja, och där delar vi lite hjärta, för ni hade ju med ett team, liksom så. Mm. Och vi hade ju med ett team Total Mission, och precis det du säger, det har ju vi på vårt hjärta. Mm. Att ta med folk på mission. Och nu har vi ett missionsarbete även i Sverige som är fantastiskt. Kul, men vad det ger när man ger. Mm. Det är liksom, det är någonstans... Nej, men att få med sig, i vårt fall, vi fick ju med två ungdomar med... De andra är kanske ungdomar också, Jakob och Karin, men de är dryga 20, men de andra var under 20 i alla fall, 16, 17 år. Mm. Men att få med sig dem, att de får känna på detta och att de får vara med och betyda någonting. Mm. Vi hade ju jättestor nytta av dem. Det var inte så att de bara liksom hängde med och bara var där, utan de gjorde väldigt stor nytta i liksom helheten.
Ni hade med några, ett äldre par som också gjorde liksom jättestor nytta i helheten. Så. Verkligen. Så det är att få åka iväg och göra det tillsammans, men det gav lite mer smak. Och just att få göra det i så ung ålder tror jag också kan få forma en människas liv på ett fantastiskt sätt. Så det tar vi verkligen med oss, att just att få ut unga människor i mission och kanske framför allt i Sverigemission. Det tror jag är superviktigt. Det där är jätteviktigt tror jag, för det är lätt. Alltså, Gud har ju en kallelse för var och en, men att man får komma ut och testa och liksom få känna att Gud använder mig nu. När jag pratar med den här personen så känner jag liksom Guds kärlek till den, eller jag får vara använd i drama. Att få känna sig använd, för att någonstans är vi är skapade av Gud att ha gemenskap med honom, men han sänder oss också ut, och när vi kommer ut i det här flödet, det tror jag är nyckeln. För huvud taget bestå, men jag tror att här är någonting som saknas kanske lite, eller vad tror ni? Det blir lätt att vi behöver ut mer. Ja. Jag tror att det saknas lite. Och framförallt tror jag att ungdomar behöver få ett hjärta för andra och inte bara liksom se vad kan jag vinna och saker. Och vi andra också, vi vuxna liksom, men nu brinner vi lite extra funga. Men att de behöver få känna att men, Gud kan använda mig, jag kan få betyda någonting för någon annan. Och det kan ju få bära resten av livet och få vara med och se när han gör hela någon. Eller liksom. Jag tror att det är superviktigt och jag hoppas att man kan inspirera andra församlingar till att skicka ut sina unga och kanske göra det. Man behöver inte åka upp till Norrland, men man kan göra det hemma. Åka till, till någon fotbollsplan och ha någon kul grej. Sätta upp en hoppborg och sen så dela några ord. Folk blir ju inte arga, folk blir ju glada. Ja. Nej, men dels har det varit, tycker de att det är väldigt roligt. Vi tycker att det är väldigt roligt. Alltså det där att ha skoj tillsammans är ju en plus-effekt i det. Jag bara tänkt på Jakob, vår ungdomsledare som var med. Han nämnde när vi åkte hem så vi satt och pratade om plus och minus och allt det där, liksom hur det var på resan. Men tänk om inte vi hade kommit dit, så kanske de här barnen som bodde kanske aldrig har fått hört talas om Jesus. Någonstans är det ju faktiskt sant i det han säger, att man vet inte. Nu var vi där liksom den här gången och vi vet inte om vi kommer tillbaka dit, även om vi hoppas och tror det. Men de fick liksom ändå, de fick höra talas den dagen. Och någonstans tänker jag också att det är väldigt stort att få vara med om det. Men det här är ju verkligen stort. Alltså, det är det handlar om. Och få sprida budskapet om Jesus. Och att vi förstår också både förmån och vikten av evangeliet. Jag menar, det finns mycket som kan vara viktigt i livet, men allting skakar, allting snurrar, men Herrens ord består, Herren består och frälsningen och Jesus Kristus. Tänk att få ge det vidare. Vilken gåva. Jag bara tänkte på, kopplat till lite innan, vi pratade om resan, så här, hur den blev till. Och allt. Det är inte så att resan bara var enkel. Och vi satt och funderade lite på när vi åkte upp om det nästan. Jag sa det vid något tillfälle att, är det egentligen meningen att vi ska åka hit upp? Vi kommer upp till Sundsvall, det har varit världens dåligaste väder på väg upp till Sundsvall. Vi håller på med teknik där på natten, klockan blir 2 innan vi kommer och går till säng. Så vi vaknar tidigt och ska åka en hel bit, kommer en väg en kilometer kanske. Får ett sms från Peter, pastorn, uppe i Strömsund. Jag har fått covid. Man blir lite halvtrött samtidigt som vi fastnar i en backe och liksom inte tar oss vidare just där. Och sen när vi kom fram till Strömsund så ska Peter ha gjort i ordning liksom en släpkärra med en scen vi ska ta med oss. Och allt det där liksom blev aldrig av för att han är hemma. Så vi kommer dit och ska lasta på en scen på en släpkärra. Som när vi kommer att hämta släpkärran så funkar inte lyset på den. Nej. Så då får vi lösa det på annat sätt. Vi löser allt till slut. Vi kommer till Gäddede, för vi åkte vidare till Gäddede, har vi inte berättat nu om innan. Men vi åkte till Gäddede också, som ligger 15 mil längre bort, och hade ett barnmöte på kvällen där på fredagen. På vägen dit så glömmer vi liksom två saker. Den ena saken är en projektorduk, det löser de på plats. Den andra saken är ett snurrhjul. Det hittar de ett exakt likadant. Så att, nej, men någonstans var Gud med i de där detaljerna också. Så att även om det ibland kändes som att ska vi verkligen dit, så la han det till rätta också på vägen. Och det blir nästan ännu bättre. Ja. På
på något vis. Att det, vi bara det plussar slår på igen. Lite att det var nog meningen. Att ja. Vi skulle dit. Ja. Ingen seger utan strid. Nej. Men man kan inte gå på de där. Men se Paulus liv liksom. Så. Men det fanns ett hjärtat fokus. Mm. Det är fantastiskt. Mm. De som hängde med, hur upplevde de det? Vi sa att du hade hiss och diss på vägen hem. Ja. Det kan jag säga att det var väldigt mycket hiss. Ja. Väldigt mycket positivt. Jag tror att vi alla kände att vi levde upp. Ja. Att vi har fått vara med och göra någonting och vi får se Gud verka genom oss och genom andra. Mm. Och jag tror att alla kände sig lyckliga liksom, och peppade på vad som komma skall. Ja, men någon uttryckte bara, men jag har växt i min tro de här dagarna. Bara genom att få se, liksom, se varandra, få se andra. Mm. Vad som kan hända och ske. Så det går mycket positivt. Det var inte mycket diss faktiskt. Det var inte det. Det var långt att åka. Det var långt att åka, då var det. Om ni säger någonting till de som tittar nu. Om man säger att man har någonting som man inte riktigt använt kanske i kyrkan eller sådär va. Vad är era tips? Det kan vara att man har något liknande ni har, man kanske har någon längtan, men hur går man tillväga för att komma igång liksom och komma utanför kyrkans väggar eller om man ska uttrycka det så? Mm. Har ni något? Jag tror att det gäller bara att våga och se. Alltså, grejerna som vi har gjort med söndagsskolan nu var ju liksom ett stort projekt i många ögon i början, men liksom att gå och ta några steg och sen och köra på det och tro att Gud är med. Att vi behöver inte göra det egen kraft, utan vi har ju Gud i allt vi gör. Ja, men att våga testa lite också, eller våga testa lite nya saker, det låter som kanske en klyscha, men ibland så måste man ju göra det, våga göra någonting. Att inte bara sitta kvar i det man är, utan våga göra någonting nytt. Precis. Ja. Det är fantastiskt spännande. Vad underbart att få ha er här. Vad roligt. Och jag hoppas att ni hänger med fler gånger. Vi får se hur det blir. Mm. Men det har varit jättekul och var väldigt kul att ha med er uppe i Strömsund. Mm. Och det vill vi också skicka med till dig och hela det här gänget. Att det var fantastiskt roligt att vara tillsammans med. Vi fick ju ändå ha lite tid tillsammans också. Vi fick käka den här pizzan på kvällen och sjunga lite sånger. Och ja, men ha det riktigt skoj så. Och det där att göra de sakerna tillsammans, att vara ute och göra det seriösa, goa tillsammans på dagarna, men också få ha trevligt och roligt, det gör att det blir så mycket bättre. Ja. Mm. Nej, men det är nyckeln, tror jag. Vi har skrattat mycket tillsammans. Ja, det har vi verkligen gjort. Ja. Men skratta och så kunna växla och bli allvarligt när bli allvarligt, men ändå kunna ha kul tillsammans. Ja. Jag menar, vi hör ihop. Mm. Stort tack för att ni kom hit. Mm. Och roligt. Och Gud välsignar allting framöver där ni står samma. I. Så tack så jättemycket. Och så tar vi en lovsång och sen fortsätter vi härifrån. När alla som ser på idag, fredag 29 april. Jag är så tacksam för Tobias och gängen ikväll som kom och sitter på programledarstolen och bara dela fantastisk vittnesbörd. Vi är så tacksamma att vi, Vision Sverige, är öppen så folk från flera tjänster, flera organisationer kunde komma och dela Guds ord. Jag ville bara uppmuntra dig ikväll till att se på kanalen. Denna kanalen är 24/7, 7 dagar i uke, bara sända Guds ord och evangeliet och frälse budskapet var en styrka. Bara sista uke vi hade Tobias ikväll, igår vi hade Kristin Wenstein pastor från Göteborg kyrkan, dagen för vi hade Zoran Kovacevic i Göteborg och efter på tisdag vi hade Kristin Roshavn pastor i Stockholm, så vi har flera som sitter och bara delar Guds ord och det är alla de budskapen går rätt in i många hem i Sverige. Och i Norge, vi är så tacksamma att Gud har byggt detta plattform och gjort detta som välsignelse för er alla samman. Jag ville ikväll uppmuntra dig, detta är sista dag i april, måndag, det blir 2 april, söndag, det är 1 april. Så vi ville bara uppmuntra dig och stå med oss och bygga vår ekonomi in i april. Vi går med den hemmajesmur konceptet, att vi ville ha folk med och bygga muren runt Vision Sverige, ekonomisk mur. Det är som en partner, 500 kronor i månaden och sponsrar
en sten, eller to, eller ti, det vet jeg ikke. Men det jeg ville bare dele med deg nå, at mange som har allerede ga, de også opplever velsignelse tilbake. Fordi når du bare investerer i Guds rike, det er Guds ord veldig konkret. Når du så i Guds rike, Gud også velsigne deg tilbake. Når du så spesifikt i Guds rike, Gud også velsigne deg tilbake. Og vi bare oppmuntrer deg at denne dag, siste dag i april, vi kunne samle penger. Vi samlet de pengene så vi kunne ha Visjon Sverige dele fantastisk budskap til mange mennesker. Vi har fire ting som er veldig viktige i Visjon Sverige. Det er først at folk må bli frelst. Derfor vi bare deler vitnesbyrd etter vitnesbyrd etter vitnesbyrd. Vi har nesten 250 livesendinger i løpet av et år i fjor. Men fra i året vi har 365 hver eneste kveld vi har livesending på Visjon Sverige. Og i livesending 3 timer deler masse vitnesbyrd fra forskjellige folk. Fra folk på gata til folket, til pastorene, til bestemødre, til bare studenter. Vi bare deler Guds ord på svensk til mange mennesker. Så folk må være befrelst, ikke bare etnisk svenske, men også innvandrere. Og vi kaller det Misjon TV. Vi hadde den 2 timer, eller 4 timer hver dag, og deler Guds ord på arabisk, på farsi, på kroatsk, på somalsk, og også vi jobber med ukrainsk og på spansk. Og det er fantastisk, fordi gjennom dem, gjennom Pastor Merzi Potros, gjennom Fouad og David, gjennom Zoran og gjennom de brødre i det ektepar i England, vi bare deler Guds ord på alle de språkene, og folk hører evangeliet. Det er det vi er veldig opptatt av. Og det andre, at vi ber for folk å bli friske. Hver uke, folk sender bare meldinger, be for meg, be for min sønn er syk, og folk be for sykdom, og de blir helbredet. Vi tror på dette, vi får bønn, og vi ber for mennesker hver eneste dag. Og det tredje er at hjelpe de fattige, og det er veldig stor fokus på det. Visjon Sverige hadde en commitment, vi skal hjelpe de fattige i Albania og i Ukraina, eller i Moldova, og vi satsa på dette. Vi tror at når vi hjelper de fattigste i Europa, Gud også skal velsigne oss. Og det vi er så takksom vi gjør det med Pastor Koli Puka i Albania og Pastor Victor i Moldova. Også vi støtter Guds folk som er Israel. Så vi ser at Visjon Sverige er en god jord som bare sender Guds jord til mange mennesker i Sverige. Også vi har en konsept med Supersøndag. Vi har 7 menigheter, forsamlinger, sende Guds ord søndag fra klokka 10 til klokka 5. Så du kan få også Guds tjeneste. Og under korona, mange følte deres menighet gjennom vår Visjon Sverige. Og i kveld, jeg ville bare oppmuntre deg å søke Gud og gi en gave, konkret gave til Visjon Sverige. Jeg ville bare oppmuntre deg til å være med. Vi ser mye respons når vi snakker om Ukraine, Moldova og også Albania. Og vi vet også når vi snakker om Visjon Sverige, at folk er med og gir gaver, fordi de ser hvor viktig det er at de bygger Guds rike, at de bare har Visjon Sverige som er lys inni mørket, og de støtter det arbeidet. Og vi er så takksomme for det. Jeg ville bare takke Eleonora, 100 kroner, Bernt, 500 kroner, Vivian, 500 kroner, Noreen, 500 kroner, Johannes, 1000 kroner, Malin, Dorothea, 50 kroner, og Paolo, 100 kroner. Og i kveld, jeg ville bare oppmuntre deg, tenk hvis vi klarer å bare sponsre 100 sten. Det er kanskje for mange som sier, oi, det er så mye penger, hvordan kan du gjøre det? Det vet jeg ikke, men Gud kan bare sette på ditt tid og si, du kjøper 2 sten i Hemayas mur i kveld, eller 5, eller 10. Vi fikk nå fra Norge 2 sten med 1000 kroner. Tusen hjertelig takk. Så vi er så takksomme at gjennom dette, det er ikke bare at vi samler penger så vi kan betale regninger, men det er også som er viktig at når du investerer i Kirke, når du investerer i Sverige, du er en del av dette, du er en medlem, en familiemedlem som står med oss og bygger Guds rike sammen. Så når vi ser folk bli frelst, du deler med oss glede, og du deler med oss at du er en del av dette. Det er ikke bare en one man show, eller 2 eller 3, det er mange. Noen jobber, noen kjemper, og noen støtter, så til sammen vi gjør en forskjell. Så i kveld, med Tobias, når han fortsetter i programmene, la oss gjøre en satsing for Visjon Sverige. Få en sten, eller 2, eller 10. Vi er så takksomme for det støtte du gjør, og du gjør det så
Guds ord går vidare. Hvis du bryr dig om evangeliet i Sverige, hvis du ser att Vision Sverige gör en bra jobb, gör april lite speciellt. Bara satsa på april. Vi hade en fantastisk insamling januar, februar och mars. Och vi vill singa många i Ukraina och i Albania. Vi vill singa 300 familjer med packer i Albania. Och vi sände nästan 340 000 till Ukraina och Moldova till att stötta pastor Viktor. Och vi är så tacksamma för vad vi har gjort. Men april, det kommer lite mer extra behov. Och vi må bara gå till behovet och se på fjällen och säga att vi vet att den fjällen kan flytta sig i Jesu namn. Och det är på grund av någon står med oss, någon sänder stötta, någon ber för oss, någon jobbar hårt. Och det är tillsammans vi gör en forskjell. Vi är så tacksamma och vi har tro, stark tro att denna kanalen ska vara en stor välsignelse till många människor. Vi vet att genom 1,4 miljoner husstander har din kanal gratis tillgänglig hemma hos dem. Och genom detta, de får evangeliet, de hör evangeliet. Vi har över 20 000 människor genom social media, webb-tv, Apple TV, de följer kanalen. Kanske du kan se, du ser på kanalen genom din mobil. Och allt detta kostar pengar, men vi gör detta allt gratis så folk kan inte bli hindret att höra evangeliet. Så ikväll, jag ville bara uppmuntra dig, vara med, stötta kanalen, sända din gåva in till min Swish. Swish-nummer är här. Eller ringa, det sitter en på callcenter och ta din telefon när du ringer och ge din gåva. Eller ge den bönebegär så de kan be för dig i slutet av programmet. Sista dag i april, la oss bara be att det ska vara en fantastisk dag, också ekonomiskt för Vision Sverige, så vi kan vara ännu starkare till att fokusera på maj. Vi har flera planer i maj med Kristin Himmelsfart dag, tid och massa nya fina programmer. Och vi är så tacksamma att vi vet att Gud är med oss och vill singa oss. Och när du så i Guds rike, du får tillbaka. När du så Gud jord, du får också en god höst i Jesu namn. Gud vill singa dig. Nu så har vi en gäst som heter Ingmar Helmner som vi ska samtala lite med. Så vi ska se om han kan dyka upp där. Hejsan Ingmar! Hallå, hallå! Vilken fest att vara tillsammans med dig ikväll. Ja, men det glädjen är på min sida, broder. Jag beklagar att jag inte sitter i studion. Ja, men det var inte möjligt. Jag är i Stockholm och leker med barnbarn lite grann idag. Vi får ta det en annan gång. Men det var ju sån glädje att träffa dig sist. Jag kände ju att mitt evangelisthjärta, det gjorde en speciell volt när jag fick spendera en kväll och lyssna på dig och höra från ditt hjärta och känna Guds ande. Så det är härligt. Glädje på min sida, Ingmar. Ja, jag är inte ledsen heller. Du, jag känner det starkare och starkare. Att Gud på ett mycket tydligt sätt lägger hjärta till hjärta. Och det byggs ett nätverk som inte har med samfund och kyrkopolitik att göra. Utan det är tjänstegåvor, det är längtan som bara driver människor samman. Och det här är tecken också på att det är någonting speciellt Gud vill. Och jag har bett om det här. Att du ser ju hur gammal jag är, jag är både vithårig och flintskallig. Och ändå så känner jag varenda dag att jag är som en tonåring, så längtar jag efter att få tjäna Herren. Och då har mitt bönämne varit att få koppla ihop med sådana som dig, Tobias. Och jag möter så många i din generation och de som är lite yngre. Både tjejer och grabbar som är 18-20 år. Och jag har en stark upplevelse av att det är mobilisering på gång i Sverige och Norden. Unga människor med kallelse, glöd och integritet och fylld av helig ande. Det finns någonting som bubblar i Sverige från himlen, tror du inte det, Ingmar? Jag tror det. Och sen är det ju så att många människor frågar mig, eftersom jag har rest i hela mitt liv i alla samfund och kyrkor, och då tror de att man vet allt. Hur är läget i landet, Helmner, säger folk. Och då brukar jag fråga, vad vill du höra? För läget är svårt på många sätt.
Det är kris i många kyrkor. Det är en förlamning och brist på levande vision och tro som gör att på många platser så är det inte utveckling, det är avveckling. Jag säger det med smärta och stor ömhet. Men så finns det också en annan sida. Det här, jag ser hur unga människor möter Gud och berörs av en stark kallelse. Så det är både jättejobbigt och oerhört hoppfullt. Och jag förstår ju att då Guds ande börjar verka på tydligare sätt, då blir det väldigt uppenbart att det drar åt olika håll. Det är det tuffa, Tobias. Mm. Alla vill inte riktigt det du och jag vill och längtar efter. Mm. Mm. Men jag menar, du pratar lite där att Gud kopplar hjärta till hjärta. Det är liksom som att Gud, han håller på med någonting idag i Sverige. Han kopplar människor samman. Vad tror du om detta framöver i Sverige? Är det liksom, vi ser ju det som händer. Vi ser mycket, mycket elände. Vi ser mycket mörkt. Men vi vet ju det att evangeliet är ju som... Det har ju en sprängkraft. Om det får predika så kommer det in i rätta sammanhang. Vad tror du om evangeliet i Sverige? Tror du att det får ett utrymme att blomma ut där på något sätt? Ja, men då jag har ju så pass friska ögon, så jag ser dig, Tobias, och jag ser 50, kanske 100 andra yngre än dig som jag möter runt om i Sverige, som pratar med mig om sin längtan, och jag ser i deras blick den där kallelseglöden, evangelistglöden. Och då jag ser det, då blir jag ju fylld av förvissning att Gud har någonting spännande i beredskap. Jag tror att gamla Sverige en gång till ska få drabbas av en genuin Jesusrörelse. Jag var i Piteå, bara som ett exempel. Jag var på en Norrlandsresa för några veckor sedan och landade i Piteå och hade två gudstjänster där en söndag eftermiddag och kväll. Jag vet att kyrkan har varit nere för räkning och har gått igenom svåra kriser. Och plötsligt det senaste året har allting vänt. Och nu har de haft flera dophögtider. Kyrkan var alldeles fylld med folk. Jag kände redan ute på parkeringen en doft av väckelse. Här är det Jesusrörelse. Och jag kommer in, de första jag hälsar på, de är 20, 22, 23 år. De har blivit döpta de sista månaderna, helt nyfrälsta. Och de drar nya med sig. Och att stå och predika där, det var en sån glädje, det var en upplevelse av att stå i ett kraftfält. Och jag såg i människors ögon vad som händer. Det är spännande, Tobias. Det är inte alls hopplöst, det är högintressant nu. Och jag tror att mitt i den nöd som många känner, vi har haft pandemin med isolering som har gjort något med människor. Nu är det många grannar till både dig och mig som aldrig går i kyrkan, som i sin ensamhet känner djup ångest. Ja. Då de ser bilderna i tv. Det handlar ju om besinningslöst våld i vårt eget land, svenska städer. Och framförallt det som sker i Ukraina. Det gör någonting med människor. Mm. Och min känsla är att då mitt i den här situationen så Amen. Finns det en chans för Guds rike att få uppleva ett riktigt genomslag. Amen. Ja, det är tid. Och jag tycker en annan själv också där vi bor. Det känns som att Gud lockar på människor. För vi har ett gäng som blivit frälsta och det blir fler och fler. Och precis som du säger, jag tror att Gud han pockar och lockar på människor och deras hjärtan. Så att man kan säga så här, och när man pratar med folk utanför kyrkan, folk är ju öppna för evangeliet, budskapet om Jesus. Så det gäller ju att vi paketerar det och får fram det till människorna på ett sätt. Och då är min fråga till dig, Ingmar, hur paketerar man evangelium på ett sätt så att det fortfarande är salt, men inte dömande, men så att det blir så att det väcker ett hjärta? För det är inget stygn i sig, det här skarpa svärdet som faktiskt får leda till omvändelse.
men på ett sätt som att det går att ta emot. Har du något tips där? Ja, mitt enda enkla tips ikväll är följande. Se på Jesus, den största av alla pedagoger. Hur predikade han? Han gick där bland människorna. Han byggde inte små kyrkor där han stängde in några likasinnade. Han var ute i folkhavet, har du tänkt på det? Överallt, han gick i städerna och byarna och människorna fanns runt omkring honom. Hur agerade Jesus, min stora förebild? Jag kan säga, ingen har varit så radikal som han. Det doftar helighet omkring hans ord. Och det är det jag tror, det var hemligheten till att längtan väcktes till liv hos människor. Man längtar efter sanning och renhet och helighet. Det var en kombination i Jesu förkunnelse, i hans sätt att möta människorna, en märklig kombination av kärlek och sanning. Och utan kärlek är det ingen sanning. Nej. Och utan sanning ingen kärlek. Nej. Det intressanta är ju att det var inte de som de religiösa kallade syndare. De som levde ett felaktigt liv och hade misslyckats på många sätt. Det var inte de som tyckte att Jesus var för radikal. Det var de religiösa som blev irriterade och störda. Och kränkta, som man säger numera i Sverige. Men de som hade haft det jobbigt. Vi möter flera kvinnor till exempel i Bibeln som antagligen skulle kallas prostituerade idag. Hade levt i ett förnedrande liv. Det finns mycket sådana här människor. De trängs ju runt omkring Jesus. Mm. Och ingen säger han kränker oss. Utan de dras till heligheten i hans ord och hans budskap. Så jag vill bara säga. Ta Jesus som föredöme. Se på Jesus. Det är väldigt många förkunnare idag som har hamnat i ett dike. Man tror att man ska liksom bli populär genom att slipa bort alla kanter på budskapet. Vad blir det av det? Vi blir totalt ointressanta. Vem vill höra? Jag tror att vad Sverige längtar efter. Och om vi nu talar om människor som är nära Guds rike. Då handlar det om hundratusentals som har sprungit sig trötta i nyandliga nätverk. Som har köat hos häxor och healers och shamaner och varit på spiritistseanser. Säg inte att det här bara är någonting udda. Det här genomsyrar hela samhället. Ja, det är en omättad hunger. Vi kan ju säga att det är så hemskt, men vad vittnar de om? Det vittnar ju om att vårt land ropar efter någonting att tro på. Och jag har ju blivit överbevisad genom kontakter med människor från sådana här miljöer att om det bara är kraft i budskapet och vi predikar, då kommer de först som har köat hos häxor och healers. Amen. Det är ju övermoget i många sådana sammanhang. Men då handlar det inte om lite religiös underhållning. Vår tids sökande Tobias, det måste mötas med kraft. Amen. Amen. Det finns ju en längtan hos varje människa. Och det är som du säger, allt detta vi ser, det är bara ett tecken på att det är en omättad hunger som får mättas med något annat än vad det är menat. Men tänk broder, om de här personerna, vad händer när de får tag på den riktiga? När den helige ande, om du har en längtan och du dras åt detta, men får tag i den helige ande, det skulle ta fyr då, broder, tror jag. Ja, de blir helt livsfarliga. En del som har gått i kyrkan i 40-50 år, de säger, nej, ser vi inte mogna än att vinna människor. Vi har ju bara ett liv. Det jag har lärt mig av livet är att de mest effektiva evangelisterna, de bästa själavinnarna, de har varit frälsta några timmar. Så är det. För det handlar om kärleken.
så börjar människor som har sprungit i nyandliga nätverk, börjar de ta emot Jesus, då blir de fyllda med den heliga ande. De är vidöppna, de ger sig hän. Det finns liksom inga spärrar. De vill inte ha bara lite religiös stämning. Och runt omkring de exploderade. Men här har vi ju en väldig potential. Det finns ju en väldig skörd här. Om det finns en omättad hunger, det finns människor som har tagit emot annat. Men tänk som du säger, om de får tag på Jesus, den heliga ande, kraften i evangeliet och Guds ande. Då kan det börja hända saker i vårt land. Ja, vad vi behöver nu det är församlingar som flödar över i andligt liv. Som blir omtalade och högintressanta på grund av rikedomen av andliga gåvor i funktion. Men en sak som gör mig så nyfiken, det är just det här att evangelisttjänsten sätts i fokus bland många unga kristna. Jag fick inbjudan idag till en evangelistträff hemma i Örebro till exempel, i Stora Pingstkyrkan. Och man bjuder in och man letar efter alla unga som bär det här i sitt liv. Och jag såg på inbjudan och jag kände en bekräftelse till på att det är någonting som rör sig på djupet nu. En mobilisering. Jag tror ju att evangelisttjänsten är helt avgörande. Då evangelisten, då du Tobias kommer loss och andra med dig och ni får låna talarstolen, då bär ni och vi, säger jag. För jag tror att det var det du kände då du mötte också mig. Ja. Vi bär någonting som hör ihop med den tjänsten. Mm. Och vad är vår uppgift? Det är att göra de heliga skickliga. Mm. Så om församlingen ska få tag i den här passionen att vinna människor och få uppleva den nerven och nöden och tron på väckelse, då är det helt avgörande att evangelisttjänsten får betjäna församlingen. Vi behöver minst 100 resande evangelister i Sverige och Norden. De som kommer och gästar församlingar och är med och väcker den här passionen till liv. Men tyvärr finns det en rädsla ibland att släppa loss evangelister. Ja. Hur såg det ut förr? Jag är inte hur ung som helst, men liksom, hur var det i Sverige förr? Man har ju hört om de här väckelserna och var det mer fokus på evangelisttjänsten? Var det mer en öppenhet i församlingar? Och var det fler evangelister om man tänker förr och i väckelsetider och så här? Hur var det? Alltså tveklöst var det ju så. Tveklöst. Och det gjorde att om jag kom till en församling för 30 år sedan och intervjuade medlemmarna, unga och gamla, och frågade vad betyder mest för dig? Då skulle minst 9 av 10 säga ungefär så här. Att få någon mer med till himlen. Att få vinna någon människa för Kristus. Och ställer jag samma fråga idag i kyrkor i Sverige, så är det just ingen som svarar så. Utan det är mer såna här kommentarer att det ska kännas bra för mig. Det är centrerat omkring oss. Det är ju uppenbart att nöden och passionen att vinna människor har gått förlorad i många sammanhang, och det är katastrofalt. Det var ju en djupare respekt för evangelisttjänsten och en förståelse för evangelistens funktion och förståelse för vad ett andligt skeende är. Då jag var 25 år, Tobias, då blev jag kallad som riksevangelist i ett gammalt samfund. Och då var det på det viset att för att jag skulle svara ja på kallelser, så ville jag att församlingarna skulle planera minst 3 veckor och att vi efter det hade öppet i 1 eller 2 veckor till om det brakade loss och människor kom till tro. Annars så sa jag att jag såg inte på mig själv som en uppiggelsepredikant som kommer och har ett liten härlig lördagkväll, utan jag tänkte, jag hade lärt mig av Bertil Paulsson och Frank Mangs. Bertil Paulsson, han sa,
Han berättade för mig om sina stora möteserier då 300-400 blev frälsta i Tranås nära din hemby Tobias. Mm. Då sa han, och tårarna rann, och han sa: på den tiden var jag aldrig orolig om ingen kom till tro de 3 första veckorna. Så tänkte man i kristenheten. Så tänkte jag, så fick jag lära mig. Släpp loss evangelistgåvan. Ge den en riktig chans att få blomma ut. Ge mig möjlighet att få plöja djupt och få hålla på några veckor. Så händer någonting med församlingen. Nöden växer till liv för människors frälsning. Bönelivet kommer igång. Och plötsligt är församlingen ute i ett skeende. Wow. Det var vanligt att vi hade planerat 3 veckor. Och det blev 8-10 veckor. Oj. Och jag längtar, Tobias. Nu frågar människor efter en lördagskväll som sagt. Jag längtar efter att du och jag och andra, vi skulle få bilda team med olika generationer. Och att det skulle finnas städer nu där det finns församlingsledare som vågar tänka på det sättet. Vi planerar en månad nästa vecka. Vi tar ett år och förbereder i bön. Mm. Vi mobiliserar, vi planerar. Och sen släpper vi loss evangelisterna i en månad. En Jesus månad i staden. Halleluja, alltså, för det. Det vi måste vara med om. Och det blir inte bara lite fladder på ytan, utan det blir genomslagskraft. Så att människor inte bara blir som oförgångna foster. De kommer loss och kommer igenom, blir frälsta och döpta i helig ande. Amen, amen, ja, halleluja. Jag vill var finns, nu, var finns som vågar bjuda in oss nu till några riktiga Jesusfestivalen. Ja, bjud in oss så kör vi, Ingmar. Så är det ju. Ja. Det är som du säger, och jag kan bara liksom för en egen, när man är och vi kör de här kampanjerna i Afrika, vi riktar in oss mot tuffa områden, och man vet det första dagen, det kan vara som att gå in i en vägg nästan. Mm. Och det är ett motstånd, och så får man hålla på en dag till och en dag till, och församlingen får be. Men sen bryter det igenom och då händer någonting. Då blir det en öppenhet för evangeliet, tårarna kommer, Guds ande verkar. Så det är inte bara alltid bara köra en kväll och så... sådär, utan det är ett arbete med som man kanske inte förstår. Men man, när man förkunnar så vet man det, och som evangelist vet man det. Det är verkligen så. Det behövs mer sånt i Sverige. Absolut. Och jag tror att egentligen är det ett vakuum, det är ett uppdämt behov. Det finns mycket vanmakt i kristenheten, men det finns också väldigt mycket längre. Och skulle ett sånt här skeende få liksom börja spira, så tror jag att det skulle ta eld bland de kristna oerhört. Amen, amen. Det finns ju stora behov utanför kyrkan, men det finns ju också behov innanför kyrkan. Jag tror att det finns en längtan på många platser. Jag tycker man träffar många människor som har en längtan efter... framförallt äldre människor som längtar efter hur det var förr och väckelse och Guds ande. Men jag vet ju det, när vi hade det här mötet med dig, jag kände ju Guds ande på ett speciellt sätt. Och jag kände lite, alltså sådana här möten med Guds ande utgjort på detta sättet. Mm. Det är klart att folk skulle bara... dras till detta, dras till Gud. Alltså när Gud får vara närvarande i ett möte på detta sättet. Hur, Ingmar, har du alltid haft detta fokuset och med en helig ande och Guds närvaro på mötena? Eller är något skede i ditt liv som gjorde att det gick åt det hållet? Eller har du alltid haft det med dig i din tjänst? Det är svårt att tala om detta. Jag vill absolut inte ställa mig själv i centrum på något sätt. Men den här längtan har jag burit. Jag mötte starka evangelisttjänster som helt ung och blev bekräftad i den tjänsten, blev uppmuntrad. Men på senare år, och de 2 senaste åren, nu talar jag väldigt varsamt om det. Jag
Jag tror du förstår mig, och många andra gör det också. Jag har känt att det är som en ny dimension som håller på att bryta igenom. Och jag inte bara ser mig omkring efter tecken på att det händer någonting. Jag känner i mitt eget inre. Amen. Och jag känner det väldigt ofta när jag träder fram och börjar bedja och predika. Och talar om väckelse. Och talar om vad Gud vill göra. Då känner jag att Guds ande sanktionerar på ett starkare sätt. Och det berör mig oerhört. Jag som har hållit på i 50 år. Jag borde ju vara rutinerad och durkdriven. Men det händer ofta, senast i onsdagskväll, att jag grät som en liten skolpojke. Jag blir så berörd då jag känner Guds ande. Och jag har ju kommit fram till det här att det finns ingenting annat. Nej. Alltså metoder och idéer. Vår uppgift är att med vår överlåtelse få med att förlösa Guds närvaro. Och de som är andligt hungriga, då känner de att här finns någonting. Hungern är så viktig. Men det är lite så, när du får smaka och känna hur gott det är. Och Gud, det är då du vill ha mer av Gud. Alltså när du får uppleva honom. Det skapar ju en hunger i oss när vi får möta honom på det sättet. Nej, fantastiskt. Jag har en stark längtan. Starkare än någonsin förr. Jag har massor med inbjudningar från alla håll i Norden. Jag har känt så oerhört starkt. Jag har vädjat till vänner. Jag har bönevänner. Att de ska be för mig. Jag vill hitta de rätta platserna nu. Där det finns förutsättningar för att sjösätta ett sånt här skeende. Jag ber om 10 platser runt om i Sverige. Amen. Och att vi får riktig spets på vår tjänst. Att vi får uppleva att vi går rakt in i någonting som Gud har berett. Dörrar som Gud tydligt har öppnat. Platserna finns. Och längtan finns. Halleluja. Det är härligt att leva nu, Tobias. Det är så spännande. Det är så spännande. Det är ju inte särskilt tråkigt att vara frälst, kan man ju inte säga. Du, Ingmar. Innan vi lämnar detta så vill jag att du tittar in i kameran. Jag vill att du ber för evangelister där ute. Och be att det blir en förlösning i Sverige. Låt ditt hjärta leda, men be för Sverige och det du känner. Mm. Men evangelistens tjänst i vårt land. Vill du göra det? Det vill jag göra. Och nu tittar jag rakt in i kameran, men jag tänker blunda, för det är naturligt för mig att sluta ögonen när jag ber. Och be med mig, du som lyssnar nu, gör det. Be med mig. Fader i himmelen, tack att vi får komma till dig i Jesu namn. Och jag ber för älskat fosterland. Med ett sånt arv där evangeliet har predikats i varje socken i 1000 år. Det är budskap som inte ska återvända fåfängt. Jag tackar dig, Herre, för vittnesbörd i historien om starka besökelsetider. Om väckelser som har lyft hela landet. Och nu ber vi ikväll, gör det igen, Gud. Och tackar vi får känna det på nytt igen nu då vi samtalar och ber. Att det här får våra hjärtan att flamma och brinna. Vi vill både gråta och skratta. Vi förnimmer din andes närvaro. Jag prisar dig, Herre, att du är ett svar för Sverige. Och nu välsignar jag unga evangelister runt om i Sverige som har lyssnat på oss nu. Jag ber för unga pojkar och flickor, unga män och kvinnor som bär det här i sina hjärtan. Tack för ett genombrott för evangelisttjänsten. Och en öppning för genombrott, väckelse på plats efter plats. I Jesu namn. Amen. Ingmar, tack så jättemycket för att du tog dig tid. Vi hörs vidare. Absolut. Ha en härlig fortsättning på kvällen. Absolut. Tack så mycket. Tack. Hej, hej. Hej, hej. Ja, härligt. Underbart, hörni. Nu ska ni snart få ett Guds ord. Jag ska dela ett ord för er. Och Guds ord är fantastiskt. Det har en förmåga att förvandla
och förändra oss på insidan. Och innan dess kommer Gavdad tillbaka och prata om murarna och TV-vision Sverige. Och jag vill bara inspirera er. Var med och stå med den här kanalen. Det är en fantastisk kanal som får betyda mycket. Ni känner det här fokuset, ni ser det här fokuset. Och vi tror med en ny tid i Sverige. Så att vi tar en lovsång här först och sen kommer det Gavdad och sen så ska ni få en predikan. Ja, välkommen till oss här igen från Callcenter till Vision Sverige. Det är bara otroligt fantastiskt att höra på Ingmar. Jag träffade han personligen och det rörde mitt hjärta när jag snackade med han. Och upplevde sitt varm hjärta, ung hjärta som bara bränner för evangeliet. Och det som är fantastiskt att se på Tobias, förresten för alla som ser på oss. Detta är första gången Tobias sitter på programstolen och leder program. Och jag syns Tobias, du ska höra mig, du gör ett fantastiskt jobb. Jag kunde inte drömma på bättre programledare, åndelig, check och fokus och ung som dig. Och du bara bränner för evangeliet. Och det är det vi tränger. Att vi tränger programledare som bränner för evangeliet. Som har inte kompromiss. Som tör att gå ut och dela evangeliet. Och det är det som ger oss glädje i Vision Sverige. Vi är inte bara en one-man show. Det är många programledare i Vision Sverige. I Stockholm. Vi är nästan 10 programledare. Från forskjellige kyrkesamfund. I Göteborg. Vi har 7 programledare. Och i Norrköping, vi har 2 och vi jobbar med mer än en pastor. Vi hoppas och ber att han kommer snart med oss i Norrköping. Så till slut, vi har nästan 20 programledare. Så du kan hemma få 9 programmer var eneste kväll med 9 gäster. Med starka salvelse. För att trorörelse, för att Pings, för att EFK. För att forskjellige kyrkesamfund. Men hjärtat är samma. De som bränner för Jesus. Och vi är så tacksamma att vi bygger den kanalen till att vara en väckelse. Kanalen. För Sverige med alla kyrkor, med alla folkeslag, för alla folkeslag. För svenskarna, för invandrare, för unga, för äldre. Så Jesus blir känt in i Sverige. Och det är vi är så tacksamma att vi har detta upplägg. Och vi är så tacksamma för de gavarna som kom. Jag ville bara tacka Marianne, 500 kronor en sten. Och det är väl otroligt när de skriver i Hemajas mur. Och så det är bara att respondera till vad, och en bara sände 100 kronor och skrev muren och vi är så tacksamma för det. För det är bara 100 kronor, det är en femtedel av muren med, av en sten. Men visst 5 stycken i 100 kronor, då vi har en molstein till. Och vi tränger nästan var enaste månad 1200 sten eller 600 000 till att bara däcka alla våra utgifter. Och jag ville bara tacka er i Sverige som står med oss och bygger kanalen. Vision Sverige startet i 1 mars 2015. Och första 3 år vi hade inte någon intäkt i det hela taget. Och vi bara satsade på alla intäkt från Norge. Och bara sista 3 år begynner och intäkt stötta kom från Sverige. Första gången kan bara 10% och bli 15% och bli 30%. Och sista år i fjol var nästan 60%. Och i år vi prövar och köra mer och mer svenska som bär kanalen ekonomisk och åndelig. Vi är så tacksamma att Vision Sverige är nästan 99% av de som driver kanalen på tv, sitter på programstolen, det är svenskarna. Och det är så ska det vara. Så vi har från Donna Bergegård till Katie Dimiter till Zoran till Pastor Merzik Botros, alla de fantastiska programledare, Marco Strömberg och flera, jag vill inte bara glömma någon. Och de är unga och de är äldre, bägge. Och det är de bara köra Guds verk och bygga Guds verk in i. Jag är så happy att, även om det är av och till ett vanskligt och mycket jobb och organisera ting och be och bara tro att fjäll ska flytta, inte det ekonomiskt eller relationer eller ny mark när vi startar en ny studio. Men vi upplever att Gud leder oss, Gud ger oss hopp när det inte är hopp, Gud ger oss koppling när det är, vi känner ingen. Och jag är så tacksam att det byggs upp. Och nu, sista kväll ikväll. Med en samling för Nehemajas mur. Jag tror i hela uken vi har fått över 100 sten, nästan 50-60 000 kom in. Och vi är så tacksamma för det. Och vi sätter väldigt pris på det.
Men jag ville bara uppmuntra dig ikväll. Du kan satsa ikväll med en gave till Vision Sverige. Så Vision Sverige kan bara bygga sin ekonomi i april. Kan en allt ikväll. Du är akkurat som den damen som bara gav allt hon har. Hon har väldigt lite, men hon gav allt hon har. Och gav det till Jesus. Kan en natt ikväll, det är den rop från profeten och säger, ge lag för mig mat. Hon sa, jag har inte så mycket, jag har bara en liten mel och liten olja och jag ska laga mat och dö på. Och profeten säger, har du tro, laga en mat för mig först. Och när han gör detta, och hon, när hon gör detta, Gud vill singa henne. Kan henne ikväll, kan vara ikväll för dig att praktisera din tro. Och ge gaven med tro att Gud, jag ser att detta är god jord. Jag vill investera i Sverige. Och detta jag har, och jag ger det med tro att också jag ska få en stark upplevelse. Jag ska bara stötta Guds rike, välsigna dem och jag ska bli välsignad tillbaka. Jag vill uppmuntra dig till att ge en gave ikväll. 500 kronor, köpa en sten. Eller 5000, köpa 10 sten. Eller 50 kronor, 100 kronor som kom akkurat nu. Till att bara välsigna Vision Sverige. Så vi kan stå samman. Sista ordet ska jag säga när David de var i krig. Och han delte armé i två. Halvparten de gick till krig. Men någon måtte sitta och passa på klär. Och de gjorde en väldigt trygg jobb. Så de bara passa på klär. Men när de kom tillbaka och de ska dela vad de har fått från krigen. Och de som kriget sa nej vi kan inte få akkurat som. Vi gick och kriget och gjorde en krig. Men de bara satt där i trygghet och bara passade på klär. Och då kan de säga nej, alla får samma. Men jag tror det är akkurat samma. Hvis du sitter hemma och ger pengar. Och hvis en som sitter och präker Guds ord. Och hvis det är andra tekniker som fixar kamera. Alla de tre. Selv om det är forskjelliga uppgaver. Och kanske någon säger ja, men det tar inte så mycket. Det är bara en pengar jag ger. Eller, men det är i Guds ögon. Det är akkurat samma. När du investerar i Guds rike. När du stöttar från Sverige. Du har varit akkurat. Som Zoran eller Gaudet eller Tobias eller Donna Bergegård som nu de också investerar sitt liv i detta. För vi gör det samman och den välsignelsen kommer över mig och kommer över dig. Så ikväll, jag ville bara uppmuntra dig, ge en gave specifik till Vision Sverige så den arbetet går och växer vidare. Vi ser på här i banken, vi har fått 550 gaver i april. Det är otroligt. I mars har det varit lite mer. Vi hade nästan 950 gaver i mars. Och det var på grund av Albania och Moldova. April 550. Och vi är så tacksamma för var enaste gav som kom. Vi ber för det. Och vi är så tacksamma att det står med oss i ekonomin. Och ikväll, jag ville bara sista kväll säga att ge en gava ikväll. Kan vara 10 000 kronor, kan vara 15 eller kan vara 500 kronor. Men be och söka Herren, hur kan jag välsigna Vision Sverige ikväll. Gud välsigna er och gläder mig till att höra Tobias igen för han har mycket visdom att säga och så är vi så tacksamma att stå med oss. Gud välsigna er. Hejsan, välkommen tillbaka. Nu så är det dags hörni, för Guds ord. Guds ord är fantastiskt, vi har pratat om det lite innan. Men du vet när Gud skapade jorden. När han skapade allting vi kan se så sa han och det blev till. Det skedde någonting när Gud sa. När han kom med sitt ord. Han sände sitt ord. Han sa det var det ljus och det blev ljus. Och han är densamme igår och idag och för all evigtid. Så Guds ord idag har kraft, har möjlighet att komma till dig där du sitter. Och förvandla saker på insidan av dig. Det finns saker på insidan som vi människor omöjligt kan göra något åt. Mänskligt sett. Men Gud har skapat oss och han har gett oss sitt ord. Så när vi läser Guds ord, när vi tar emot Guds ord, så har Guds ord en förmåga som ingen människa har på det sättet. Men Gud har, för han har skapat oss, att komma på insidan och göra ett verk på insidan av oss. Så lyssna till detta ord. Jag ska läsa från Johannes evangeliet kapitel 6. Och den här... Det är ett känt ställe, det handlar om när det är många människor du vet, som följer Jesus och har fått smaka på hans ord när han talar. Du vet, för de märkte att det här är något annat när Jesus talar. De blir fyllda av liv, hopp, glädje. Det var något som hände på insidan. Det var inte bara, han bara inte rabblade en massa grejer utan det skedde någonting.
Och han botade folk och han kom med hopp på riktigt. Så det är klart att det var mycket folk. Det står att det var 5000 män som kom och lyssnade till Jesus. Och du vet, efter ett tag, de lyssnade så mycket på Jesus och var där. Så de glömde väl av det här med maten. Så att de var långt ifrån. Det fanns liksom inget Ica i närheten. Utan det var liksom ett problem. Så den här storyn vill jag att du ska känna, vill jag förmedla på det sättet att när du och jag står i omöjliga situationer, svåra situationer som vi själva inte med vår mänskliga kraft kan göra något åt, då har Gud någonting att koppla in med. Om vi kopplar med honom så kommer han ge någonting. Så ikväll kan du få koppla. Så jag ska börja med att läsa Johannes evangeliet kapitel 6, vers 5-13. Så läser vi hela stycket. Då står det så här. När Jesus lyfte blicken och såg att det kom mycket folk till honom, sa han till Filippus: "Vad ska vi köpa bröd så att vi får något att äta?" Det sa han för att pröva honom. Själv visste han vad han skulle göra. Filippus svarade: "Bröd för 200 denarer räcker inte för att alla ska få var sin bit." En annan hans lärjunge, Andreas, bror till Simon Petrus, sa det till honom: "Här är en pojke som har 5 kornbröd och 2 fiskar. Men vad räcker det till så många?" Jesus sa det: "Låt folket slå sig ner." Det var gott om gräs på platsen och det slog sig ner. Det var omkring 5000 män. Jesus tog brödet, tackade Gud, delade ut det till den som var där. Lika sa fiskarna, så mycket de ville ha. Och när det var mätta sa han till lärjungarna: "Samla ihop bitarna som blivit över så att inget går förlorat." De samlade ihop dem och fyllde 12 korgar med bitarna som blivit över av de 5 kornbröden som de ätit. Här var ett mirakel. Och läser man detta i Matteus så säger Jesus så här att han gav bröd och fiskarna, han välsignade, sen gav han detta till lärjungarna. Och de delade ut det. Så de var en del i detta. Jesus gjorde miraklet. Men lärjungarna var de som gav ut miraklet till människorna. Du kanske känner att vad är min kallelse? Har jag någonting i Guds rike? Du kanske sitter där hemma och du ser på tv och du tänker: "Oj, vad det är, men vad har jag att ge Gud? Vad har jag?" Då är denna predikan till dig. För i Guds rike, Gud har inte liksom, han tittar inte ner på planeten och så ser han: "Där har vi en specialist, där har vi en mästare, där har vi, ja men han är ju fantastisk och den är lång och fin." Nej, Gud han tittar på en sak och det är villiga hjärta. Så har du ett villigt hjärta idag så är denna predikan till dig. För att Gud kan använda dig, han kommer använda dig när vi ger sakerna till honom. Och det första som slår mig lite här, det är liksom att Filippus, när Jesus säger: "Vad ska vi köpa bröd?" Köpa, då säger han: "Men Jesus, det räcker inte, 200 denarer, det är omöjligt." Och det är klart, det hade han helt rätt. Mänskligt sett, det här är omöjligt. Men så säger Jesus någonting, när vi läser här vid, att han sa det för att pröva honom, för själv visste han redan vad han skulle göra. Så du min vän, om du känner att det är hopplöst och du tittar på ditt liv och känner att vad ska jag ge Gud? Vad har jag att göra? Det känns hopplöst. Vad räcker jag? 200 denarer. Du sitter där, du, men vad gör jag? Jag har ju ingenting. Men då säger Jesus till dig idag: "Jag vet redan vad jag kan använda dig till. För jag har en plan för dig. Om du kommer till mig." Denna berättelsen är fantastisk när det berättar om att ha ett fokus på Jesus och inte problemet, inte på vad du inte har, utan på vad du har. Du har Jesus. Har du Jesus så håller han något att ge, eller? Vad har han gjort på korset? Han har betalt priset för mänskligheterna. Så idag, mina vänner, så är dörren till evigheten inte stängd, utan den är öppen. Och om du inte har tagit emot Jesus, så bara säga till dig att idag är frälsningens dag. Du kan få komma hem till Jesus idag. Den här också bilden att det är en liten pojke som kommer. Tänk på det. Bland alla de här människorna, 5000 män och allting, så är det en liten pojke med 5 bröd
och två fiskar. Det är inte en stor konung, det är inte någon stor, kommer med stort släp med grejer. Utan det är en liten pojke med fem bröd och två fiskar. Och han kommer och ger detta till Jesus. Men här är hela grejen. Han kommer och ger det till Jesus. Han ser inte, jag har inte det som krävs. Du kanske känner att, nej men jag har inte det som krävs. Men jag har, det vill jag ge till Jesus. Då vill han ta det. Precis som i denna berättelsen så tar Jesus det. Han lyfter upp det till Gud och välsignar det. Vet du vad? Ditt och mitt liv har betydelse när vi ger det till Jesus Kristus. Ditt och mitt liv kan ha betydelse för andra människor. Jag tycker att det här säger någonting också. Tänk så här. Gud i den här berättelsen. Guds son Jesus. Han skulle ju faktiskt kunna knäppa med fingrarna. Och det liksom folk blir mätta. Eller det har ramlat ner bröd. Eller fiskar. Han skulle kunna gjort det på något sätt. Men han väljer att använda människor. Han använder den här pojken som har ett villigt hjärta. Det är det jag vill komma till. Han hade inte så mycket annat. Men han hade ett villigt hjärta. Vad hände sen? Vem var det som delade ut brödet? Jo, det var lärjungarna. De var villiga att dela ut brödet. Miraklet har Jesus redan gjort. Och miraklet har Jesus redan gjort på Golgata kors. För dig och mig. Men du och jag har någonting fantastiskt att ge. Så Gud, han använder människor. Och jag vill inspirera dig idag. Jag känner lite så att ibland kan det vara... Jag tror att det finns många i Sverige. Många som kanske inte vill. Men man har lämnat kanske sin kallelse. Sin grej man ska göra för Gud. Men jag tror att idag är en dag att samla ihop det. Och komma tillbaka till honom. Och ge detta till honom. Så han på nytt kan få lyfta upp det. Inför Gud. Du får lyfta upp det inför honom. Och få bli välsignad och gå ut. För vad händer i den här berättelsen? Jo, folket blir mättade. Folket blir mättade. Och vad ser vi i Sverige idag? Om ni hörde med Ingmar när vi pratade om så pratade han om att det var så mycket olika nyandligheter. Mycket grejer som egentligen talar efter en hunger hos människorna. Men tänk när folk får tag i Jesus. Du och jag har någonting. Och vad är det för bröd som du och jag kan ge människorna? Som du och jag går ut med till folket? Jo, det är inget gammalt hönökaka. Utan det är någonting. Det står så här. När Jesus talar lite längre fram. Så talar han så här i Johannes evangeliet 6, 48-50 säger han, när han talar om att han är brödet. Alltså han är givet till oss människor. Det står så här, jag är livets bröd. Era fäder åt manna i öknen och de dog. Men det bröd som kommer ner från himlen är sådant att den som äter det inte skall dö. Så att det här miraklet var fantastiskt. Folk blev mätta. Men det finns ett annat bröd idag som kan mätta en annan hunger. Som ingen annan kan mätta. Det finns en hunger i varje människa. Det finns en hunger. Du kanske sitter här och tittar och du har inte tagit emot Jesus. Det finns en hunger. Du är skapad av Gud att ha gemenskap med honom. Jag ska säga till dig. Jesus är det du behöver. Han är sänd. Han tar en bild som bröd för att han ska bara förklara att till de som har tagit emot det här mannet. Nej, men jag är det stora miraklet. Ni åt det här brödet men ni blir hungriga igen. Men jag är det stora miraklet. Så det finns ett stort mirakel och det är Jesus Kristus själv. Han är det stora miraklet. När han hängde på Golgata kors så bröts Guds son. Det brödet. En bild på brödet. Men det var sänt från himlen. Och det bröts på Golgata kors. Så idag kan vi få ta del av det. Precis som de här människorna fick ta del av det här brödet. Så kan du och jag få ta del av ett bröd som kan frälsa. Lyssna på mig.
Även om du har syndat, även om du gjort fel och känner ett mörker, och du har kanske gjort hemska saker, så kan du få förlåtelse på grund av Jesus. Det här brödet Jesus som bröts på Golgata kors. Han firade nattvard, han instiftade nattvard, han bröt brödet och gav lärjungarna och sa, det här är min kropp. Det bryts för er så att ni ska bli fria. Så att han har tagit din synd på Golgata kors. Du kanske sitter och tittar på det och du har problem med droger och du nästan fnäser lite upp programmet. Men någonstans talar någonting till ditt hjärta och det är Jesus som knackar på ditt hjärta. För att du kan få ta emot honom idag och få förlåtelse. Detta som är evangeliet om Jesus Kristus, att han dog för dig. Du har inte dött för honom. Ingen annan religiös ledare har dött för dig. Men Jesus, Guds son, han har tagit straffet så du kan bli fullständigt fri idag. Det spelar ingen roll vilka bojor du sitter i. Idag kan du bli fri. Det finns frihet i namnet Jesus. Det finns verklig frihet. Man kan ha frihet. Ja, men jag känner mig lite bättre då. Lite piggare. Och egentligen spelar inte känslor så mycket roll. Utan frågan är ju om du är fri eller inte. Är du fri från dina synder? En dag ska vi stå inför en helig Gud. Bibeln säger att den sonen gör fri. Han är verkligen fri. Alltså det är där du blir fri på riktigt. Inte bara fri att du går på semester och är glad. Utan du vet, mitt namn är skrivet i livets bok. Jag har tagit emot Jesus i mitt hjärta. Det där brödet, nu delar jag, den här predikan blir lite bred här. Du som är kristen, det är det här du nu kan få gå ut med och mätta människorna med. Precis som lärjungarna, när Jesus välsignade bröden och fiskarna, så fick de vara med om ett mirakel. De såg ett mirakel, men de fick bära miraklet till folket. Så får du bära det här miraklet till folket. Men om inte du har tagit emot Jesus, så kommer det här brödet till dig idag. Om inte du tagit emot honom i ditt hjärta så är det idag. Jag kommer ihåg den dagen jag tog emot Jesus. Jag kan, alltså, det går inte att beskriva, man måste uppleva det. Men det är bara att kolla, det finns hur många stories som helst. Hur folk upplever hur bördan släpps, hur ångest släpps, hur det här släpps. Och framförallt så att säga att man bara känner att jag har kommit hem. Mening med livet. Livet är inte en slump. Jag åker inte omkring på baljerumden och fattar ingenting. 70-80 år och undrar vad som händer. Utan jag vet att jag nu har gått från död till liv. Och det handlar inte om att alla är sämre och man blir präktig och duktig när man är kristen. Det handlar inte om det överhuvudtaget. Det handlar om att Gud har skapat dig till en gemenskap med honom. Men någonting har skett och det har brutits. Men nu kan du komma hem igen. Så idag är frälsningens dag. Så jag skulle vilja bara ge dig ett tillfälle nu. Vad är du med ditt liv? Har du tagit emot Jesus? Vad händer den dagen när du dör? När du står inför Gud, han är helig. Det står att den som har sonen, han har livet. Den som inte har sonen har inte livet. Men det står att det här är en Guds gåva. Frälsningen är Guds gåva. Precis som det här brödet, de tog inte betalt, de fick det. Det var en gåva från Jesus, han gjorde ett mirakel. Så är frälsningen en gåva. Så vill du ta emot det, så vill jag bara be en snabb bön med dig. Och du får gärna höra av dig till TV-Vision Sverige. Och ringa in eller skicka någonting om du är med och ber den här bönen. Bara slut dina ögon så ber vi en kort bön. Tack Jesus för vad du har gjort för mig. Bara ber efter mig. Och så gör det från ditt eget hjärta. Detta är din bön. Det är du som säger ja. Du tar emot brödet från himlen. Ta emot Jesus. Ta emot frälsningen. Det är att du kliver ur dig själv. Du kan inte bli fri själv. Du behöver hjälp. Okay. Jesus, jag tar emot dig nu. Tack att du har dött för mig på korset. Jag säger ja till dig Jesus ikväll. Jag kanske inte förstår allting, men jag ropar på dig nu Jesus. Förlåt mig mina synder. Jag kommer till dig och säger ja till dig. I Jesu namn. Amen. Det börjar med ett ja, men det slutar inte där. Det är resten.
på ditt liv. Ett underbart liv med Jesus. Gud och signa dig. Då tar vi en lovsång. Välkomna tillbaka. Det är välsignat att få dela den här kvällen med er. Och framförallt med Jesus. Och kom ihåg att han har en plan för oss. Han älskar oss och han vill föra oss framåt. Även om det är tufft och jobbigt på olika sätt. Och min nästa gäst här har haft det väldigt tufft och jobbigt. Men jag tror att den här storyn, den här berättelsen, kommer att göra ett intryck på dig. För att hon är från Ukraina och hon har också fått känna det här att Gud är trofast. Och även när saker försvinner, när saker händer, så är det någon som inte försvinner eller kan försvinna. Och det är Jesus, och det har vi fått sätta vårt hopp till. Så jag tror denna berättelsen, den har välsignat mig oerhört mycket. Och jag tror verkligen att den kommer välsigna er. Men innan vi hälsar, liksom gå in på Annas vittnesbörd, så har jag min kära broder, vapendragare i Tool Mission, som vi jobbar tillsammans. Och det är min broder Magnus Nord. Vad gott att se dig igen. Ja, det är gött. Det är samma. Vi ses ju ofta. Men, ja. Ja, sen den här Uganda-resan så har vi hängt ihop och varit och fart och flygit lite överallt. Ja, fantastiskt. Fantastiskt. Du, jag har en grej att ställa en fråga till dig bara här nu. Så vi har ju något. Vi var ju nere för ett tag sedan vid ukrainska gränsen. Från Tool Mission, kan du bara snabbt sammanfatta det, och så är det någonting som leder in på just våran vän Anna i detta ju. Om du förklarar för oss där vi. Ja, vi var nere vid gränsen där och lämnade massa mat som vi hade fått med oss. Och sen köpte vi massa mat där nere hos en grossist. Fick hjälp med att få ett grossistkort där nere och köpte mat för 45 000 tror jag det var. 60 totalt, ja. Så det var, och det, ja, det var fantastiskt. Vi köpte för 45, det stämmer. Sen har vi med oss för 15, så det är rätt. Så att vi fyllde bilen 3 gånger och körde fram och tillbaka till det här lagret. Så det var fantastiskt att få och se. Och de hade en väldigt bra organisation där också som tog hand om det och körde in det till olika församlingar och olika ställen där det behövs. Då. Så de visste ju var det behövdes inne i Ukraina. Då, så det var fantastiskt. Men det, innan vi åkte ner så fick vi en bild av en vän till oss bägge två som sa att han hade sett en pil. Han såg som en pil. Som en pil, när man skjuter iväg den så går den ju rakt fram. Men han hade sett en pil som gick fram och tillbaka och fram och tillbaka och fram och tillbaka. Men till slut träffade den ändå mitt i prick i tavlan. Den träffade bullseye. Och vi förstod ju inte riktigt vad det innebar egentligen. Men vi hade ju tänkt att ta med oss eventuellt några som hade flytt från Ukraina. Ta med oss hem till Sverige på den resan. Och vi åkte ju runt och letade. Vi var på olika flyktingförläggningar och det var inga där och det var stängt och det var jättemärkligt. Och hon som visade oss vägen tyckte också var jättegott. Men det var flyktingar här, men nu är det stängt. Och även hennes kyrka där de hade sängar till, där var de inte heller. Men den här bullseye då som var, då fick vi träffa Anna här då som vi mötte i Polen på lite ett märkligt sätt. Men vi åkte runt och letade, så den här pilen som var fram och tillbaka och fram och tillbaka, men ändå träffade så rätt när vi träffade Anna i Warszawa då. Så att det, här ser man ju Guds. Ja, vet, fantastiskt. Vi tror att, men lite besvikna, vi liksom letar här. Varför? Liksom, vi skulle vilja hjälpa några liksom så. Ja. Och så känner man det, nej. Och så blir det liksom bättre om man känner Guds kärlek. Absolut, verkligen. Absolut. För vår syster här då. Och så riktar jag till dig. Hello Anna. Hello. Welcome to the studio. Tack så mycket. Thank you for having me. So is this your first time in a TV studio? In Sweden, yes. So you're so welcome. Thank you. How long have we known each other? I think 4 weeks on Sunday. 4 weeks on Sunday. Tack så mycket. Så kör vi lite nu, så ger Magnus lite en liten sammanfattning av det vi säger, så hänger alla med. Yes. Tobias hälsar henne välkommen och frågar här hur länge hon har varit här. Hon har varit här i 4 veckor nu. På söndag är det 4 veckor.
Och han frågar om hon har varit på tv förut, och det är första gången i Sverige då som hon har varit på tv här, så att han hälsar henne varmt välkommen. We are so glad to when me and Magnus start to know you, we just felt like this is something God has planned and really really connect together. And I want you to start a little bit earlier before before we met you in Ukraine, and wants you to give you some how was it and when the war started. If I would tell you about that, it was not so happy if compared with our meeting. Tobias frågar här hur det var från början, hur det var innan vi träffades och så här, för det var ju ett Guds under att vi träffades, men han frågar innan och det, hur det var när hon var i Ukraina, och då säger han det var inte speciellt en rolig, det var ingen rolig tid, absolut ingen rolig tid. And I want to start from the beginning. It was the first day of war, and early in the morning I received the calls from my brother. He was living in Kharkiv, and he woke up because of sound of bombs, and his windows were shaking. And he called me and said, like, I have to say that I lived in Ukraine in city. The name of the city is Kryvyi Rog. It's 400 kilometers away from Kiev to southeast part, and he called me and said, like, I will come to you and pick you up, and we will go. I don't know where we will go, but you have to put your clothes together. Det var hennes bror som ringde när han bor i Kharkiv och eller bodde i Kharkiv, och då där släppte de bomber så att fönstren skakade, och då förstod han att han måste fly, och då ringde han till Anna som bor i en stad som heter Kryvyi Rog. Och han sa att du måste packa upp dina grejer och så kommer jag hämta dig, så måste vi åka iväg fort. Så hon fick bara en kort stund på sig att packa upp sina grejer och så åka iväg. Ja, so he called me, and of course I was shocked, because I think that the most prepared person in the world, I mean most prepared for war, we are not created for be ready for the situations like that. So I was, of course, I was nervous, and I didn't believe what's happening, and my hands were shaking. But I understand that I need to put something important to the bag and be ready if he will come. I mean, my brother, and he will pick me up. And I can continue, yes? Yes. Yeah, and of course, I start to think what I have to bring with me. What's the which thing is more important for me? And of course, everything were in mess. I was in shock, and I heard the calm voice inside, like, you cannot bring everything with you, but you can bring with you just. And you have to bring with you just one most important thing. It's relationship with me. And the me, it was like God's voice. Like he said me, don't worry about, you don't need to be worried about what you have to bring with you or something, leave at home. Because of course I'm 23 and I have something important, I mean some treasures in my home, but I was like, okay, my real treasure is not all this stuff, so yeah. And ja, när hennes bror ringde då så hade hon en kort stund på sig och förbereda sig, och man kan ju aldrig förbereda sig på krig. Det är ingen som vet vad det handlar om egentligen, och Anna hade ju ingen aning om det heller, utan hon var ju inte förberedd på att det var ett krig. Hur ska man kunna förbereda sig på något sånt? Men han sa, du måste packa ihop dina grejer och du måste ta med dig det som är det viktiga för dig. Och då började hon tänka, för det blir ju en stor, det bara snurrar i huvudet på henne, och vad är det frågan om? Är det verkligen sant det här? Hon hade sett det, men
Men hon frågade sig, vad ska jag ta med mig för grejer? Vad är det som är viktigt med mig? Och då hörde hon alla grejer, kläder och allt det här. Men så hörde hon inom sig att det viktigaste du tar med dig är att du tar med dig mig. Och det var ju Gud som talade till henne. What did you feel in your heart when you heard this voice? What is like comfort you or I mean it was everything was yeah course, but... yeah yeah it was such a comfort. It was easy and hard at the same time. Like yeah, I was calm inside, but I understand that I need something to do. But I was calm and also I prepared my clothes. I thought that I bring with me two Bibles, one in Russian, second in English. But when I came to Poland, I understand that I bring two in Russian. So yeah, it was just okay. I see that. Yeah. So yeah, but yeah, it was comfort. Yeah. I mean, it was a stress situation. So yes, just like yes, big stuff. But at the same time, I was calm inside. Like I was wow. Trust. Like he. He will provide everything. Yeah, you are the daughter. Yes, right. Yes, you yes. Felt the security. Yes. Yeah, exakt. Så hon säger att det var en väldigt stressad situation samtidigt som hon kände sig väldigt lugn för hon kände att Gud var med. Hon försökte att packa ner en engelsk bibel och en rysk bibel och hon fick med sig två ryska. Så det var både stressad situation samtidigt som hon kände sig lugn för att hon kände också Gud tala till henne. Jag kommer att förse dig med allting så att... Stressad situation och såklart var det stressat men ändå kände hon ett väldigt lugn över det här och att Gud skulle förse henne med det hon behövde ha med sig. Ja, and I wanted to say that at that moment I got what does it mean when scripture said that I need to gather my treasures not on the earth but in heaven. So I got, oh, what does it mean? So it was easy for me to leave everything. I mean, yeah. But if I can say, yes, yeah. Yes. My flesh was like, oh no, yeah. I have these cool things and this, but at the same time I was like, okay, it's not a problem. Yeah. But the one who never leaves you. Yes. Yes. You have with you all yes, the way. Yes, and no one could take away from me this treasure. So. Yeah. So then you were moving out of Ukraine. You what happened? I was in my way from Kryvyi Rog to Warsaw. 3 or 4 days. It was long way because you know we had a time at 8 p.m. we had to turn off all lights in Ukraine because it's war. I mean, everything had to be dark, of course, and we had to stop every night, and it was long way. In calm time, it will be much, much faster, but yeah. So I came to Warsaw, by myself because my brother was not allowed to leave the country. So I came just alone to Warsaw. My friend, she also from my hometown, and she met me and she I visit her again and I stay in her place in but Warsaw. You have no family with you. You are no. You are alone in jo. That way. Jo. Det som hon säger här är ju att hon kände det fanns ju många grejer där som hon ville ta med sig i sitt hem. Därför hon hade ju många, jag ville ha med mig det och det och det. Men hon kände också att Gud sa till henne att samla inte skatterna här på jorden utan din skatt har du i himlen. Och det är viktigt att du har mig med dig. Och då accepterade hon det på något sätt och tog ändå med sig det nödvändigaste med kläder. Och så kom hennes bror och hämtade henne och de skulle åka till Warszawa från Kryvyi Rog då. Och det var, tog 3-4 dagar, 3-4 days. Ja, yeah, yeah. Yes. 3-4 dagar tog det till Warszawa då, för de får inte köra på kvällen när det blir mörkt för att de var tvungna att släcka alla lampor så att de fick stanna varje kväll vid 8-tiden för att det fick inte vara, det var ju mörkläggning då för krigets skull och så att därför så tog det ganska lång tid mot vad det skulle gjort i vanliga fall. Men så kom hon, hennes bror fick inte komma ur landet för att så Anna fick åka själv och åka in i Polen och åka till en vän i Warszawa där som hade lovat att hon fick bo där. So then you were in Warsaw. How was the time in Poland? It's a good question because time in Warsaw was
pretty good. If compared with the time in Ukraine, that one day that I was in the beginning of war in my hometown. As I said, my friend, she is from my hometown. She meet me and she bring me home, and I was staying in her place, and it was quite good. Everything looks like normal life, because I had a friends. I have a friends from Ukraine, many friends. If you know, in Poland, more people lives from Ukraine than in Sweden. So I was there, and I was talking with many people from Ukraine, and I was trying to find a job there. And I was on my way. I also start to learn Polish language, and I found a church, Polish church, and it's a really good church. But so I wanted to say that I was looking for doors, and I was trying to come in, but they were closed, like closed. Yes, I see door, I try, and I use all power, but God has another plan for you. Yes, exactly. And I spent in Warsaw maybe 1 month, not maybe, but 1 month. När hon kom till Warszawa så hade hon ett ganska bra liv egentligen. Det var ju lugnt där, det var inga problem. Jämfört med Ukraina så var det absolut inga problem, så det var jättebra där. Och hon försökte göra massa olika saker. Hon hade vänner där från Ukraina, så hon hade vänner, hon sökte jobb och hon hittade en kyrka som hon verkar bra. Men hon kom inte riktigt in någonstans. Det var lite som dörrarna var stängda hela tiden. Så på något sätt så provade hon på många olika ställen, både i kyrkan och med jobb. Och trots att hon hade sina vänner där så kändes det lite stängt på något sätt. Och så säger Tobias, men kanske Gud hade en annan dörr för dig. And Anna, I know that if I understand right, before this happened, you have a little bit long, like an idea, like a longing in your heart, something like Sweden, something like this. Did you? Didn't you want to go to Sweden? Not really. I had invitation to come to Sweden, but I was like, no, I have a place to stay in Poland. Everything is okay. I have a comfortable bed, so like that. And I was like, oh, it's enough for this situation. I was like, it's not a time to visit a foreign country, so I will stay here. And before the war, did you want to go to Sweden then, or have I like? Yes. I think we talk about something like, I don't know. Yes, yes. Is it true? When I was a child, my mom was dating with some Swedish guy. So, okay, that's. Yes, that's why. So when I was a kid, we were planning to move to Sweden, but something happened between them. But I was glad because all my friends in Kryvyi Rog, so it was not a problem for me. Yeah, and I didn't want to leave Poland. And I had invitation from my friend from Sweden to come here, and he said that if you need some help, you can come, everything okay. And I said, yes, but it's okay in Poland. I don't need to go somewhere else. And I've got some kind of depression there in Poland, because as I said to you before, I was trying to find some doors, and I find a good church, but I attend the church, but it's not enough for me. And I was like a usual person, and it's not enough for me. So that's why one day I called to this friend, because I know his heart is burning for Christ, and I called him because I wanted to meet someone face to face who loves Jesus, and just to hang out and go back again. And I called to my friend and said, like, maybe I was so sad that time, and I said, like, maybe I'm ready to come, maybe no, I don't know, but if something will change, I can come to you and visit you maybe for a weekend. And he said, okay, we will see. But I said, like, maybe in 2 weeks, maybe
it was not about tomorrow. It was just about future. And he said, okay, we will see. Det var mycket. Nej, men Tobias frågade om hon hade ville komma till Sverige, och när hon var liten så hade hennes mamma var tillsammans med någon som var från Sverige, och då ville hon åka till Sverige, men det blev inte så då, och så att hon hade ingen längtan egentligen. Hon trivdes väldigt bra i Polen, hon ville vara kvar i Polen, och den här svenska vännen som hon hade ringde hon och pratade med ibland och sa, du är välkommen hit. Så nej, det behövs inte, för jag trivs så bra här. Men hon, som sagt, hon försökte komma in i kyrkan och det gick inte så bra, och det blev lite jobbigt, så hon fick en lite depression där i Polen. Och så ringde hon till sin vän i Sverige och sa att ja, men jag kanske kan komma en helg eller någonting och så här. Men inte nu, det får bli lite längre fram i framtiden, om ett par veckor eller så här. Men inte nu vill jag inte komma till Sverige. Men ja, vi får väl se, sa hon då. Då hade hon börjat känna sig lite deprimerad. Fantastisk, wonderful story. We will continue soon. Vi ska snart fortsätta med denna berättelsen, eller fantastiska vittnesbördet som det är. Guds trosfasthet. Och det är fantastiskt. Tänk att allting någonstans, någon gång får vi lämna det förr eller senare. Men det finns någonting, någon som aldrig lämnar oss och som är vår trygghet, och det är Jesus Kristus. Mm. Och det är gott att veta. Och nu ska du få möjlighet och också så in i den här kanalen. Det är den här veckan nu som fokuserar på och det finns bara glada givare. Vi inte känna något tvång, utan om du vill med och ge, så är det här Nehemja murar och bygga upp de här murarna runt den här kanalen. Jag tycker det är en fantastisk kanal, och vi från Tool Mission, vi har ett gott samarbete här, vi samarbetar tillsammans, och jag har bara goda saker att säga om den här kanalen, så var med, stå med, och så tar vi en liten promovideo på det just nu. Så fortsätter vi med Anna alldeles strax. Nehemja bad om att få resa till Jerusalem. Han hade som uppgift att återuppbygga Jerusalems murar. Och han klarade det på endast 52 dagar. Nu ber vi dig att vara med och bygga kanalen. För 500 kronor per sten så byggs den ekonomiska muren runt till Vision Sverige. För vi önskar att flera människor ska få berätta om sitt vittnesbörd som kan beröra andra. Att utrusta människor i Guds ord genom undervisningar. Vara med och hjälpa dem som är i nöd. Var med och bygg vår ekonomiska mur så att vi kan fortsätta att förmedla Jesu kärlek. Välkommen tillbaka till vittnesbördet som Anna, the testimony that Anna has. So please continue, we're in the middle of something there. I said that I called to my friend in Sweden and said that I'm ready. But I was really surprised when the next day he called me back and said that two of his friends, or he knows two guys from Sweden, and they will go from Poland to Sweden in 2 days, and they will go through the Warsaw. And he said, like, if you are interested of, you can follow them. And I said, yeah, of course. Yeah. But it was just, he called me back on the next day and he said that in 2 days they will go. But I was not ready for that also. That was a quick thing. Yes, Two guys are coming here. Do you want to come to Sweden? Yeah, yeah. And you just, yes. Yeah. I will go. Yeah, just, of course, I asked him. Who? Can I trust them? Yes, I asked him, can we trust them? And he said, of course. That's good that he said they can trust us. What do you say? That's... Ja, som hon fortsatte då, det var ju att hon pratade med den här vännen i Sverige och sa att om ett par veckor kan jag tänka mig åka till Sverige. Men redan nästa dag ringde han tillbaka och sa att om 2 dagar kommer det 2 killar som ska köra från genom Polen, och han kommer åka genom Warszawa. Så om 2 dagar så kan du hoppa på bilen och åka med till Sverige om du vill. Och hon var ju väldigt tveksam, för att hon kände ju inte de här killarna, och frågade, kan jag lita på de här killarna?
Och hennes vänner i Sverige sa, självklart kan du lita på dem, för de är, det är inga problem. Så då bestämde hon sig att jag åker med. And then we will see a picture. The first picture that we have in this moment. Om vi kan få en bild på där. Jo. Here we have Anna. Jo. This is like we known you for like an half an hour maybe. Yes. Yes, exactly. And interesting where we made this picture. Yeah, like we had some problem with the cars. The thing, like the car started to break down. Our first picture made in the car service, it was our first trouble that we crossed through. Yeah, first hindrance. Yeah, so tak jesus we. And what we really felt, and we felt really, I mean, it's so fantastic with the body of Christ. When you're connected in the spirit, like, yeah. Do you feel a connection? Like, hallelujah, my sister. Yes. I mean, we know it for like two minutes, and then high five, and it was really good. Yeah. So what do you think about when we started to connect and go? What was in your heart? Because it's a big thing also to leave things. Yeah. I mean, but I thought that I will come to Sweden just for a weekend. It's not something serious, so I was like, okay. It's yeah. I felt the same that you said, that it was connection from the first minute, and I started to breathe again. Yeah. Before that, in Poland, I was good people, lots of good people, but no life, you know, no drive in the Christ. And when I met you, I felt that, and I was like, wow. Yeah, it was a lot of laugh and praising God, and just it was so, and we were so happy also, and we also felt this. I mean, we talk about the arrow in the beginning, goes like this. Yeah. And like bullseye, that God really had a plan for you to bring you to Sweden. Yeah. That's really... And also, I remember the detail that you didn't understand that I'm from Ukraine first time. Yes, it was also interesting. So, then I come to Sweden, and first or second day, I fell in love with Sweden. And I was, okay, I can stay here, and we will try, and and already I have the card, so I have a permit to stay here. You're welcome. Tack så mycket. Mostly welcome. Tack så Sweden mycket. Welcomes you. Thank you. Yeah. So Magnus, you can sum that up. Yes. Den här bilden som vi såg här förut, det började med en bil som gick sönder för oss, och först vi fick göra när vi träffade Anna fick vi åka till en bilverkstad, och det var den här bilden tagen. Och hon säger här att trots att han hade goda vänner där i Polen, så kände hon sig aldrig riktigt connectade med dem, utan det var lite så där, men hon kände inte riktigt, men när vi möttes där, så det brukar vara så när Gud är med på något sätt, att man känner sig som en syster och en bror direkt, och det kändes verkligen som att vi hade känt varandra väldigt väldigt länge. Och hoppa på bilen och åka till Sverige, det är inte så där jättelätt med två okända gubbar. Men det var verkligen enkelt, och vi var mycket glädje och mycket goda samtal och böner direkt. Och så åkte hon till Sverige, och hon tänkte att det kanske bara är över en helg, men hon hade bara varit här ett tag, så blev hon kär i Sverige och tyckte det var fantastiskt här i Sverige. We need you in Sweden. Och så hon har också fått uppehållstillstånd nu, så får stanna. Hon har fått ett kort här i dagarna, så nu får hon stanna kvar här så länge som i ett par år. Yes. Yo. Yes. Yo. Yo. Yeah, I trust you. Yes. Yes. That's wonderful. And what can I say? It was a wonderful trip and joy and everything. And then we need to say like this also, because you were in Sweden for how long? And then you join us for missions to serve the Lord. I came to Hillestorp between Sunday and Monday. We came at night time, and Thursday we already gone to Jämtland. I already left Hillestorp and follow you in the mission trip. Yes, so it was 4 days. 4 days. So you met those crazy guys. Yes. Like, and then 1 week we go like up north, 10 hours more. Yeah, yeah.
Yeah, it was also fantastic because I didn't have any day off, and I really liked this rhythm. And when you said that, But let me tell you, because when you was in Ukraine, you were serving the Lord. Yeah, that's true. That's true. You were in the ministry. You were like in church and so on. So you have a longing in your heart to do what's on your heart. Yes. And that's wonderful to see. Yes, yes, of course. That's why I cannot sit on the same place. And I need to do something with the church, for church. And yes. And also, interesting part that the guys from Sweden that I knew before you, it was two missionaries burning for Christ. And I met them first time in the mission trip in 2018. And next year they came to Krivoy Rog, to my hometown, and served together with me. So I was so glad to come and meet them again here. Amen. And now I have two more burning guys. Yeah. När vi träffades så kom vi ut i Sverige på söndag, och på torsdag så skulle vi åka iväg, eller på fredag skulle vi åka iväg till Jämtland med Tool Mission, med de här Fredrik och Sofia som var här förut också. Och då frågade vi om Anna ville följa med, och hon hängde med direkt, och vi kopplade så bra. Det var en fantastiskt underbar resa där, och hon fick lära känna många. Men den mannen hon bor hos, de träffades på en missionsresa i Spanien, in Spain. Ja. 2018 träffades de, och året efter så var de här två vännerna med dem när de kom till hennes stad i Krivoy Rog i Ukraina och hade en missionsresa där. Så att, och de här var två var brinnande för Jesus, och så nu har de lärt känna Maja och Tobias och några till som också brinner för Jesus. Och Anna har jobbat i kyrkan i Ukraina och brinner för att tjäna Herren. Så därför var hon väldigt glad när hon fick följa med oss till Jämtland och var en riktig glädjespridare där också. Så att det var fantastiskt. Yeah, it's wonderful. And now you're sitting here. Yes. So also, yeah, it's also the miracle. For me, every details that God just provide and put together, it's really Can we trust God? Can we trust Jesus? Is he faithful? What's the question? It's a question, because you have seen his faithfulness. Yes. I mean, many people are can I trust him? Yeah. Can we trust him? I think that he is the only one who we can trust. Yes. Cuz people can say one, do another thing, but just he never leaves. Yes. I mean, his word, he's always faithful. Yes. And he never leaves us. So, 100%. I mean, from this experience you had, how has your faith grown, or your trust, or something happened in you in this situation that has been really terrible, but now I see that the scripture is real and everything. Now I understand different way all that he said in the scripture. Now for me it's real life. I understand. Oh, now I read everything and I see, like, yes, I can say that, yes, that's true. And God is faithful. We can trust him. Amen. And just this feeling that know that we have someone would never leave us. Yes. I mean, everything can shake, but this foundation. Yes, exactly. Never. And Even good government, good lifestyle, or if you have everything good, it could be changed by one moment. But just he will be the same. The only thing that will stand there forever. Yes. Amen. Excuse me. Tobias frågar henne där om har hennes tro på Gud växt under den här tiden, och vad har hänt och så här, och tror hon på Gud mer och litar hon på Gud mer, och då säger Anna så här att det enda hon kan lita på är Gud. Människor kan säga en sak och göra en helt annan sak. Saker kan förändras, och hon berättar också där att
Vi kan ha allting här i livet. Det kan se så bra ut och vi kan ha pengar, vi kan ha hus, vi kan ha allting. Men det kan förändras bara så. Men Gud, han förändras aldrig. Och i och med det som hon har varit med om här så har också hennes tro på Gud växt. Och hon kan läsa i Bibeln och säga att ja, det tror jag på för det är sant. Ja, det tror jag på för det är sant. Så hon har fått en större tro på ordet igen. Och att Gud är trofast har hon fått uppleva verkligen starkt. So good, so wonderful. Anna, if you speak to the people here in Sweden, do you have something to say, and do you want to pray for Sweden or say something? Then you can have the opportunity to Sweden is answered, but to the viewers of this program. Oh yeah, of course. I you can have this camera. I think this. Yeah, this one. This one, yes. Yeah, I want to say big thank you. From whole Ukraine, for me, for my family also. My mom sent thanks for Sweden and for Swedish people, because you do a lot for Ukraine, for Ukrainian people. And thank you, thanks for everyone who pray for Ukraine, who support people anyways, different ways. And thank you, and yeah. That's wonderful. Thank you, thank you. Tack så mycket. Det hon säger är egentligen, hon vill tacka så mycket för allting, för hon tycker att svenska folket har gör mycket för Ukraina. Ni ber för Ukraina, vi skänker pengar till Ukraina, bjuder hem folk att bo hos sig. Och så hon tackar från Anna, hon tackar från sin familj och från det ukrainska folket. Och så säger hon tack så mycket. Hon tack har så lärt sig mycket. Svenska. Så hon är oerhört tacksam. Och tack så mycket, säger hon. Till Dziękuję. And we say tack så mycket. Oh. Tack så mycket. Fantastiskt. Och nu är det så här att när vi var nere, jag och Magnus, så träffade vi också en kille där nere som bad oss om någonting. Han sa det att min församling i Ukraina har möjlighet, de gör mat, de bakar och grejer, så kan ni köpa ingredienser till detta. Så Magnus, vi kavlar upp armarna och han tog fram listan och det shoppades något i det stora. Ja, jag har sällan shoppat så mycket. Ja, det var rejält. Och nu är det så här att nu fick vi ett härligt, bara en video där han skickar från hans församling när de bakar och grejer. Givetvis är inte allt det som bakas det som vi köpte, utan det är många andra mycket mer. Men vi från Torn Mission fick ändå stå med, så att vi fick ge in i detta. Så att glädje med denna videon och glädje med det som TV Vision Sverige gör när vi står för Ukraina och ger. Så stå med den här kanalen i Nehemjas murar och bara titta på den här videon också och gläds att hjälpen går fram här. Så detta var en video som vi fick från Torn Mission, så att stort tack. Vi tittar på den här videon och gläds. Ми почали працювати 6-го числа, з 7-го числа, і вже от скоро буде місяць, до 7-8 тисяч вареників в день виготовляємо, вже готова продукція. Дівчата, от хлопці, хто має бажання, хто має силу, бо тут треба добре попрацювати, щоб те тісто привести в його такий лад, щоб воно аж живе. Всі безупинно. Ніхто нічого, тихенько працює, часом включаємо музику, щоб трошки розслабилися, щоб були такі позитивні думки, щоб негативне все відходило від нас, щоб ми ліпимо вареники з такою позитивною енергією, щоб вони пішли по назначенню для наших хлопців, для наших захисників, для всіх, хто потребує того. Є вареники, три види начинки. Картопля з цибулькою жареною, картопля з капустою і картопля з сиром. Дуже смачні вареники. Секрет полягає в тому, що потрібно це робити з любов'ю і з вірою в те, що принесе нам перемогу. Я з Києва, я доктор наук, що я викладач авіаційного інституту, що я сюди попала як переселенець, і що це мені велика честь, що я попала в таку
родину, можна сказати. І дуже б хотіла, щоб всі знали, що це у нас на Україні. Жінки, незалежно від нашої, будемо казати, з професії, віку, стажу, ми всі тут сидимо заради того, щоб наші діти, хочеться плакати, щоб наші діти мали щось з'їсти, цей вареник. Hallå, nu vill vi ha en stund tillsammans med dig och be för dig i dina behov. Och vi ska ta en stund och be för situationen i Ukraina. Anna får leda i den bönen. Jag tänker att vi efter denna inslaget med så börjar vi med Ukraina och be för detta. Vi start med Ukraine and pray for the situation. So Anna, you can pray for Ukraine and you can pray in whatever language you want to pray. Spanish. I'm joking. Yeah. Okay. I will pray in Russian if you let me then. Yes. Дорогой Господь, мы благодарим тебя за эту победу, которую ты уже одержал на кресте, и мы покрываем твоей кровью каждый квадратный сантиметр Украины, Господь, от севера до юга. От запада до востока, мы благословляем Украину, и мы провозглашаем, что эта страна принадлежит Твоему царству, и победа не за нами, не за каким-либо народом, но победа за Тобой, Господь, за Твоим словом, и спасибо за то, что Ты есть у нас, и спасибо за то, что Ты, Господь Украины, и Ты прямо сейчас покрываешь и оберегаешь каждую семью, которая осталась в Украине, или та, которая была вынуждена покинуть свой родной дом. И просто пошли свой мир в каждый уголочек Украины. Спасибо за Твою победу. Господь, мы благодарим Тебя. Пусть эта победа, она прославит Твое святое имя по всему лицу земли, Господь. Слава Тебе. И спасибо за все страны, которые прямо сейчас возносят свои голоса к Тебе за Украину, Боже. Просто благословляем Твое святое имя, и Ты один достоин всей хвалы и всей славы. Аминь. Аминь. Мы хотим молиться за вас, кто сидит дома и имеет какое-то бёнеэмне, которое вы отправили. Мы не имеем каких-то бёнеэмне здесь, но Бог знает все бёнеэмне. Бог хочет встретить тебя, так что вместе мы молимся. Och vi riktar tron till Herren. Så bara slut dina ögon och var med, så bara ber vi att Herren ska få röra dig där du sitter. Herre, jag tackar dig för alla de som sitter nu. Du ser att det sitter folk som har problem med droger, som sitter problem med olika mörker och brottas i egen kraft. Herre, jag tackar för att din kraft får komma nu och bryta bojer i Jesu namn. Vi talar frihet över människor. Jag ber att folk ska få känna en värme i deras hjärta just nu. Jag tackar dig för ditt ord går rätt ut genom kameran och din närvaro rör människors hjärtan. Vi talar frihet för de fångna. Vi ber att helande ska komma. Knä var helad, rygg var helad. Tack för att helande till ande, själ och kropp, Herre. Tack för MS att försvinna i Jesu namn, amen, Herre. Amen. Vi tackar dig för din kraft. Herre, vi vet att det inte är någon människas kraft, utan vi sträcker oss till dig, Herre. Ditt ord säger att vi ska tro dig och vi ska be, Fader. Så nu ber jag för varje en som sitter där. Och Herre, du ser till de som känner sig ensamma idag och oroliga. Hela situationen är oro. Vi ber att oro ska få släppa i Jesu Kristi Nazarens namn. Jag tackar dig, Fader, för att du får komma och möta människor i deras situation. Och du, precis det som vi har hört Anna, hon har känt att är det någonting som jag inte behöver lämna, så är det dig, Jesus. Så jag ber att fler människor i denna kvällen
ska få känna din närvaro mitt i de här oroliga tiderna. Att de får känna att du är med. Du sviker aldrig. Jag ber att tron får växa. I Jesu namn så välsignar jag varje person som tittar. I Jesu namn. Amen. Mm. Tack Jesus. Vi har några här som har skickat in om, ja, men de har blivit av med pengar genom det som Swedbank har gjort idag, så de ber att de ska få tillbaka, för de hade en som skriver det som har svårt med ekonomin och blivit av med pengar. Swedbank kommer säkert betala tillbaka, men vi ska be för dem och även en annan som behöver hjälp med ekonomin. Så att, Herre, vi tackar dig för att du har alla resurserna vi behöver, Herre, och jag ber för de här, den här mannen som skickade in om sin ekonomi med Swedbank och det här, Herre, jag ber att du, Herre, du återställer det, Herre, och lämnar så att de pengarna kommer tillbaka, för han behöver dem, Herre. Prisar dig för det, Herre, och tackar dig också, Herre, för andra som har skickat in om ekonomisk, att de behöver ekonomisk hjälp, Herre. Tack att du kan förse, Herre, med pengar, Herre. Du kan förse med det vi behöver, Herre. Mat för dagen, Herre. Tak över huvudet, Herre. Tack att du kan göra det, Herre. Så jag ber, Herre, precis som vi har pratat om med Anna, att du förser oss med det vi behöver, Herre. Så tack, Herre, att du vill hjälpa de här som har skickat in sina bönämnen, Herre. Vi ber för dem, Herre, i Jesu dyra, underbara namn. Amen. Sen ber vi för alla människor där ute som har en längtan efter för att tjäna Gud, Herre. Du ser att du har en plan för varje människa. Jag ber för Kristi kropp i Sverige. Vi välsignar varje församling, varje sammanhang, Herre. Vi tackar dig för att du är med allihopa, Herre. Vi ber om en ny tid i Sverige, Herre, där vi får komma samman. Inte genom på något sätt konstgjort, utan genom hjärta och hjärta, din ande. Herre, jag tackar dig för det som Ingmar har bett ut i dem, evangelistens tjänst, Fader. Jag ber att den ska få blomma ut i detta landet på nytt, Gud, Fader, i Jesu namn. Så jag ber för varje person som sitter här och tittar, som har din kallelse på sitt liv. Amen. Jag ber att det ska brinna till deras hjärtan, att de ska få känna längtan och en nöd för människorna mer och mer. I Jesu underbara namn så välsignar vi er idag. Vi välsignar er som tittar. Vi välsignar allihopa i Jesu namn. Amen. Amen. Tack för detta. Nu är det så här, vi från Tool Mission, vi vill säga tack för denna kvällen. Vi kommer att ha en ny kväll 10 juni. Så då är vi här igen med nya gäster. Vi kommer nog få se schemat, men vi kommer säkert berätta en hel del. Vi var i Tanzania ganska nyligen och hade en kampanj i ett område där det inte var många kristna. Så att vi kommer nog ha en tid för det och berätta det. Så att stort tack för denna kvällen och stor välsignelse, så syns vi och hörs vi, så avslutar vi med en lovsång.